Morgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. God morgon och varmt välkomna till fotbollsmorgon avsnitt 449. Mitt namn är Axel Nislander, så har vi Per Frykebrant i studion. Ingen Elsa Alm idag, utan vi välkomnar tillbaka till fotbollsmorgon Elaf Ali. Yay! Yay! Kul! Alltså nästan samma namn. Det är E och A. Det är fyra bokstäver i förnamnet. Tre i efternamnet. Det är ju skrämmande likt. Det finns likheter, ja. Ja, och sen finns det inga mer. Det är slut. Fast jag har aldrig sett den, så jag ska bara. Hon har sagt jättebra. Men för när du var här senast så var det väldigt roligt. Men då sa du också så här, men ni har ju inga lyssnare. Så jag är ändå glad att du är tillbaka i programmet och känner att här får jag Jag vill ju bidra med lyssnare till er. Måste du skärpa oss idag då? Ja, precis. Mm. Ja, men det är kul att ha dig med igen, verkligen. För det känns som att vi inte hann täcka allt som jag tänkte vi skulle försöka prata om. Ja. Så det finns mer fotboll att ta i. Verkligen. För då var det ju mycket fokus på IFS. IFS, invandrare och svenskar. Som ju är en... Det är en ny säsong igång, minst sagt. Du har haft en ganska intensiv vecka också, eller hur? Exakt, verkligen. Ja, för när jag var här senast, då skulle precis första avsnittet sändas. Mm. Och nu har två sänds och tredje nu på torsdag. Men det var lite en händelserik vecka. Som hade med första avsnittet att göra dock. Just det, just det. Det fina med fotbollsmorgon är ju att det här är ju fotbollsprogram. Exakt. Det här sitter vi på fotboll. Utan tittare. Utan tittare. Ja, exakt. Det är bara att köra på. Ja, exakt. Men vi brukar dessutom börja lite så här intromässigt med att prata om vad det är för så här temadagar och lite vad som har hänt senast, födelsedagar. Här står också Per, det går rykten om att du har haft en riktig helvetesnatt i natt. Ja, alltså ibland har man så här nätter när man inte kan sova. Liksom. Ja. Så hade en sån natt i natt och somnade strax efter kanske 23. Och fick då en och en halv timme in i den liksom, sömnen, så började drömma massa mardrömmar om att jag försov mig hit. Jag vaknade upp i den, för jag vet ju liksom, är det så viktigt för dig att vara här? Ja, men framförallt så vet jag ju vad fotbollsmålen gör med sjusovare. Så jag vågar ju inte somna om för det. Nej. Så att om jag pratar lite osammanhängande så är det inte en stroke. Det är okay. Bara sömnbrist. Så hur många timmar skulle du säga att du har? En timme och 45. Men det är ändå mer än vad jag brukar. Okej, okay. Du har ju jättelångt. Hur ser din, är du utvilad? Faktiskt. Det där är mina vanliga nätter. Ja. Jag sover fruktansvärt dåligt. Och har typ testat sömnbehandling och sådär. Sen så har jag inte testat sömntabletter. Eller alltså vänners sömntabletter, men de har inte hjälpt. Men jag läser typ så, jag kan verkligen ha fel på den här procenten, men alltså en väldigt liten procent i världen kan klara sig på lite sömn. Och jag tror att jag tillhör den procenten. För att ingen märker när jag har sovit dåligt. Men det är ändå inte bra såklart. Men märker du själv av det? Alltså jag är så van. Men det kanske är att jag typ kan sova lättare nästa natt eller sådär. Men jag funkar under dagen som vanligt typ. Men idag har jag faktiskt sovit bra. Ja, men bra. Men vad skulle du säga att du har för genomsnitts liksom, sömn annars? Hur många timmar? Ja. Alltså variera, men det kan... Tyvärr är det både så att jag har svårt att somna och att jag är lättväckt och inte kan somna om. Så jag liksom alla sorts problem. Ja. Men jag tänker att jag är redo för den dagen man kanske blir förälder i alla fall. Mm. Bra, du är förberedd. Är du en liksom morgonmänniska då? Ja. Älskar morgonar. Perfekt till det här programmet. Ja, nej, det här var jätteskönt. Jag bara så här, vaknar också alltid innan alarmet. Okej. Okay. Det är nice faktiskt. Men speciellt är det också när det ljusar ute. Ja. Då är det lätt att vara morgonmänniska. Ja, det var lite stressigt för mig, för min telefon var urladdad när jag skulle gå och lägga mig. Och jag lägger den på en sån här laddningsplatta som också kan glappa lite. Så dels började jag ju först ladda upp den bara 2% så att jag kunde ställa alarmet. Men vetskapen om att den ligger där och smyger på 2% med också att den skulle kunna glappa så att den skulle kunna dö. Och då att alarmet inte skulle gå av stressade mig ganska mycket. Så jag skulle somna. När behöver du vakna? Varje morgon? Jag brukar väl gå upp i 05:30 typ. Jag ska hit. Det där är ju det värsta mot sömn. Alltså så här, när man vet att man har dåligt med procent. Ja. Och kanske, man kanske är någonstans man har glömt sin laddare. Ja. Kan aldrig sova. Det omöjligt. Det blir lite jobbigt faktiskt.
Men födelsedagsbarn och temadagar då. Det är alltså den internationella munhälsodagen idag. Har ni borstat tänderna? Snyggt. Nej. Nej. Nej, jag har sovit alldeles för lite innan för att borsta tänderna. Nej, men det har gjort dessutom någon form av munskölj. Jag ska till tandläkaren på fredag. Och de har varit... impa på din tandläkare. Nej, men de, du vet, så här, de gav en massa instruktioner. Det här ska du jobba med. Det här flossa och sådana där grejer. Och så blir man lite dålig på det. Så att nu, den sista veckan måste jag intensifiera det här. Så att de inte verkar som att jag har gjort det. Nej, men man är ju så. Man är ju dum i huvudet. Ja. De säger åt en, börja flossa. Så gör man inte det på ett helt år. Sen så två dagar innan man ska tillbaka. Så bara, nu börjar jag flossa. Då jag har gjort allt jag ska. Ja. Men har ni tandläkarförsäkring? Ja. Nej. Eller jag har så här frisk tandvård. Ja. Jag har ju inte det, så varje gång jag är där så vill de ju så här försöka få en att signa. Och då ställer de sådana olika frågor, typ så, hur ofta borstar tänderna, hur ofta flossar du och sådär. Mm. Och då typ ska man ljuga och säga att man gör det hela tiden, för då får man billigare försäkring. Mm. Men om man är ärlig och säger så, ja men typ en gång i veckan flossar, då är det så här dyrare. Mm. Så, nu har ju du redan, så du inte ljuga, men till de som lyssnar. Det är bra, kom ihåg det, försäkringsbedrägeri. På tal om vad som händer senare i exakt avsnittet. Ja. Men... Elaf, jag minns inte exakt hur mycket fotboll vi antecknade det här. Inte så mycket. Men berätta om liksom din relation till fotboll. Alltså min relation till fotboll är att jag, alltså dels var jag ju så extremt sportnördig när jag växte upp. Men, och just fotboll var liksom min, var, alltså mest sport som jag kände kärlek till. Och det började när jag var 11 år och fotbolls-VM 98. Och jag blev kär i Brasiliens landslag och Ronaldo. Mm-hmm. Så de är ju fortfarande mitt favoritlandslag. Och jag är en, och jag har varit i Brasilien och köpt en massa brasilianska liksom, grejer som jag kan ha när det är VM och så. Men jag för Sverige var ju inte heller med. Nej. Så att, då behöver man ju heja på något annat lag. Och det blev de. Men jag vet liksom inte varför riktigt. Nej, men det... De var bra. Och det blir ju så när man har sitt VM, alltså sitt första som man kommer ihåg, och det är landet som sticker ut. Det blir ju ett land som man tar till sig lite grann. Ja, nej, men alltså jag, alltså, det, alltså jag hade ju kollat upp fotboll innan för att jag har liksom två äldre bröder och min pappa som är intresserade och då tittade mycket på tipslördag och sådär typ. Så jag liksom hade sett det. Och sen när VM kom så var det första gången som jag verkligen var superengagerad. Och till den nivån att när det var då final och de förlorade mot Frankrike, då slutade jag gå på franska lektionen i skolan. Så att jag, alltså jag hatade i två veckor, typ tre veckor. Och sen så var jag tvungen att börja gå igen. Liksom. Jag vill inte lära mig deras äckliga språk. Typ. Så, hjälpte din farsa med liksom lappen för... Nej, jag tror bara... Jag vet inte vad jag sa. Nej. Men det, alltså jag är väldigt lojal. Ja. Så. Mm. Men det är bra egenskap som fotbollssupporter i alla fall. Att vara så lojal. Mm. Det är inte bra för dig, nej, men bra exakt. För fotbollssupporter. Ja, nej, men jag är säker på att Ronaldo uppskattade det. Ja, gud ja. Ja. Men för alla våra lyssnare och tittare då, som existerar där ute, som kanske inte har koll på det då. Bara en kort presentation av mångsysslare. Ja, men jag är alltså journalist i grunden, älskar att skriva. Och sen... släppte jag en bok 2021 då, som heter Vad man saknat om kärlek, som är ändå en självbiografisk bok. Och sen den släpptes har jag också varit ute och föreläst i skolor och andra ställen om ämnet heder, för det den handlar om. Men sen har jag också en del av mig som är underhållning och humor som jag tycker är skitkul. Och då har jag jobbat med som redaktör och sådär, för då EFS. Och sen, och där är jag också med i panelen. Och sen så jobbar jag på Svenska Nyheter, det här satirprogrammet. Och där gör jag de här inslagen, Korre på stan typ. Så det är liksom två lite olika världar som jag tycker om. För att blir det, men alltså det känns bara bra att blanda typ. Och att få visa upp. Och jag vet att när jag var med, alltså när EFS skulle ha premiär, så hade jag typ alltså varit nyhetsjournalist i flera år. För det var det jag gjorde innan. Så här, sände nyheterna och både på radio och tv och skrev och sådär.
Också så jag och Per känner varandra, via Expressen. Men så då var folk så chockade på presskonferensen och bara, vad gör du i det här humorprogrammet? Och då kände jag så, men alltså folk har ju flera lager i sig, man är ju inte bara så en. Men jag vet ju också att vi har lärt oss att man ska nischa sig, alltså det är ju så man så blir framgångsrik. Ja, just det. Och för mig har det aldrig funkat, så att jag tröttnar på att bara göra en sak typ. Så att jag tror folk var så skeptiska kanske till början. Men nu, och det är så konstigt för mig, speciellt om en veckan som har varit, när jag bara såhär läser komikern eller Lafali, jag bara såhär, vad händer här? Alltså, du vet, för jag kan inte se det själv, men det är också för att jag har själv tänkt att komiker är typ bara de som är stand-up komiker och gör det på heltid, men jag fattar att det är många fler som beskrivs som det typ. Hur var första gången du skulle vara med i det programmet då, eller när du skulle kliva in och vara rolig från att ha varit bara seriös? Från att göra nyheter till att göra nyheter ironiskt. Ja, nej men grejen är att jag var ju redaktör, så att jag hade ju skrivit typ innehåll. Ja, alltså, så att därför kände jag mig trygg. Men jag har ju märkt nu då, för att jag var ju det säsong 1 och 2, och nu var jag inte det tredje, och folk har märkt en jättestor skillnad, för att när man är redaktör så känner man också ett ansvar. Så det är ju speciellt att vara både framför och bakom kameran. För att jag ville ju så att hela panelen skulle komma in. Och att jag kände att jag kan alla frågor. Och sådär, då är det inte, alltså du kan inte, jag, då finns det inga spontana reaktioner från mitt håll. Så det är ju nu som jag har kunnat vara mer en riktig panelist. För nu kan jag själv ha reaktioner som jag inte kunde ta innan, för jag kan inte spela. Nej. Så att jag tror att folk uppskattar mig mer nu än in, även om de så här uppskattar mig innan, så är det typ de tycker att jag har kommit fram mer nu. Så att jag tänker att det faktiskt är, även om det var tryggare innan, så är det bättre nu. Och ja, alltså jag vet inte, för mig var det typ, jag känner mig, även om folk inte hade sett den sidan, så har jag ju varit den jag är och skämtat sen typ. Jag gick typ i sexan i skolan, blev mobbad. Alltså, och då bara, så att för mig har det varit i mig. Det var nytt för dig. Nej, inte för mig, utan bara att folk inte vet, för att jag inte hade jobbat med det. Så att jag bara, ja. Det var. Du, som sa det, du har varit ute och föreläst mycket kring liksom hederskultur och så. Har du sett på något sätt hur liksom fotbollen och idrotten i stort kan vara liksom ett verktyg i det arbetet? Alltså, bra fråga. Jag vet ju tyvärr att det är ju inte riktigt så verkt i arbetet, men jag vet att när jag träffar ungdomar och sådär, att de strikta föräldrarna låter typ inte sina barn, alltså säga att de exempelvis är duktiga fotboll och vill hålla på med det, så räknas inte det som ett riktigt jobb, att de inte ens får chansen typ att välja den vägen. För att killar i många fall anses vara de som ska ta hand om familjen, och hur stor är chansen att du lyckas, så då är det bättre att du går en viss utbildning som du kanske inte vill gå, för det där är din dröm, din passion. Och att det i sin tur kan leda till att de blir mer liksom utåtagerande och sådär, för att de inte får leva ut liksom. Men Det har man hört mycket kanske kopplat till liksom, damidrott och så. Att inte många kvinnor har liksom kunnat engagera sig. Men det gäller även för killar. Ja, absolut. Det är verkligen så familj till familj. Men det finns absolut så. Och ja, när det gäller tjejer så är det mer, alltså jag var ju en sån, jag fick ju inte göra någonting. Typ. Jag hade jättegärna spelat fotboll, och jag tyckte om friidrott jättemycket. Och ville hålla på med det. Jag typ kom trea så i 60 meter i Kristianstad kommun. Det var en skoltävling. Men jag fick liksom inte göra det på riktigt. Och så har jag många gånger tänkt typ så, alla dessa barn som växer upp i Sverige men som inte får göra någon form av hobby eller intresse, vilka talanger de kanske egentligen är, men att det aldrig får komma fram för att de inte får göra dem. Så det är ju synd. Och Zlatan betyder väldigt mycket för att du har skrivit också under din uppväxt. Nej men super mycket. Alltså Zlatan, för jag är ju då från Skåne. Syns det här man ser på skärmen för folk som tittar? Ja, det är vår första gäst som vi ska prata med alldeles strax. Okej. Jag bara det här bilden som ska så här visa det jag pratar om, för jag bara den Zlatan. Nej då. Nej då, det är vår första gäst som vi snart ska prata med. Som jag fattar, nej, men jag är uppväxt då i Skåne, och på liksom den tiden jag växte upp så fanns det väldigt få personer med utländsk bakgrund i Sverige som var kända och som folk såg upp till. Och när han kom och liksom blev en offentlig person,
så var det, för att jag var också ute och sov för rasism och sådär, norra Skåne, 90-tal. Mm. Och han var bara så sig själv, kompromisslöst och bara stod upp för sig själv och tog ingen skit. Och folk såg upp till honom. Ja. Och även om det var så att han är liksom Balkan och jag har arabisk bakgrund, så spelar det ingen roll, för att, eller för min del, jag ser alla som samma, typ, om man inte har etnisk svensk bakgrund, för att det är också så man blir sedd, typ. Mm. Men han betyder jättemycket, att han var den enda jag kunde se upp till, och han var grym och han stod på sig. Och det en, alltså, jag gick liksom från att vara mobbad, inte till att mobba, utan till att liksom våga så stå upp för mig själv. Ja. Mm. Och det var jättemycket tack vare honom. Jag fick typ kraft från honom. Mm. Så typ, jag kom ihåg på högstadiet och kallade mig mini-Zlatan. Alltså, för de tyckte jag var lite kaxig som honom. Mm. Och jag tog det bara som en komplimang. Och sen har han liksom, så har jag bara följt och fortsatt. Och sen så nu, så är det inte så att jag avgudar allt han gör och säger, absolut inte. Nej. Men det kommer liksom aldrig ta bort hur viktig han har varit för mig och så många andra. Mm. Så att han kommer alltid ha en speciell plats. Mm. Ja, vi ska prata med första gästen för den här morgonen. Men jag pratar gärna vidare. Och ja, ska vi göra vidare, vi slutade nu. Ska vi lyssna på den här gästen? Ja, absolut. Ah, ska man stoppa in sina lirar? För den allsvenska premiären är runt hörnet. Och det är ju inte bara vi supportrar eller spelarna som förbereder sig. Det gör även domarna. Inför den här säsongen så har domarna fått nya direktiv. Bland annat har man fokuserat på att förebygga och hantera olämpligt uppträdande. Samt förberett sig inför en ny detalj och regeländring kopplat till hands i straffområdet, Per. Ja. Vad betyder då detta? Det ska såklart inte vi svara på. Vi har istället kallat in en expert. En av svensk fotbolls skickligaste och troligtvis mest älskvärda domare, Adam Ladebäck. God morgon och välkommen. God morgon, tack så mycket. Du, ser han oss? Ja, precis. Hej, hej. Hej, hej. Jag träffade ju Zlatan för några dagar sedan. Det kanske du vill veta, tänkte jag. Oh my god. Han var lika trevlig som man kan tro. Varför då? Var han otrevlig eller? Ska han bli domare? Vi var dömde Milan i Europa League. Jag försökte värva honom och bli domare. Men han krävde lite högre gage än vad de förväntade. Okay. Det kommer lösa sig. Ja, det kommer ordna sig. Men Adam, hur ser förberedelserna ut inför den allsvenska premiären för din del då? Ja, det är ju landslagsuppehåll. Det är lite speciellt att ha precis innan. För att om man då är internationell domare så kan man ju bli kallad till match utomlands. Så jag ska åka om några dagar på match utomlands. Så att jag laddar upp med match nere i Albanien faktiskt. Så det blir spännande. Aha, okay. Vad är det för match? Mm. Jag ska döma Albanien, Schweiz i U21 EM-kval. Så ettan mot trean. Ja, vem som ska ta sig till U21 EM 2025 helt enkelt. Så att vi är ju ett gäng som har fått matcher i den här rundan. Så att det blir lite konstigt att inte ha ett genrep i Sverige. Men ja, man får en tävlingsmatch innan. Så jag tror det är ganska bra uppladdning. Ja. Av de olika tävlingar som du är liksom en del av där du dömer, vad är roligast? Alltså, vi har ju en himla fin publik i Sverige. Den kommer man åt på de största arenorna ute i Europa. Jag har varit i Dortmund, det är otroligt häftigt. Men alltså, Sverige håller hög nivå på publiken. Så att man måste faktiskt upp på Champions League för att mäta det som vi har i Sverige med publiken. Så att vi är bortskämda här i Sverige. Så det är svårt att åka och döma ibland inför 110 personer i Serbien. När vi har såna fina arenor här i Sverige. När du säger hög nivå på publiken, gäller det också liksom gentemot er domare? Man kan väl säga så här, ibland utomlands är det ett otroligt tryck mot domarna. Just att man får hela arenan emot sig. Och det har väl svenska lag blivit bättre och bättre på. När det gick bra för Malmö i Champions League, när det gick bra för Djurgården och tar sig till Conference League, då får man hela arenan och vara liksom unisont emot domarna, emot motståndarlaget. Det har nog de andra lagen lärt sig lite bättre, för de har mer erfarenhet av det, så kan man väl säga. Mm. Gillar du som domare att ha det trycket runt dig, eller finns det inte något skönt avslappnat i att men nu är det 50 personer runt den här planen? Alltså, man vill ju ändå vara där det händer, man vill att det ska vara tryck, alltså
Det är klart att det är mycket skönare ifall folk skulle bli glada när jag tar beslut. Men någonstans måste man ju se det utifrån perspektiv med. Det är mycket roligare att det är tryck. Om jag kollar match på tv så ser jag hellre att det är tryck på domarna. För att se hur han klarar av att hantera det här. Än att det är coronasäsong. Så att vi gillar ju också när det är puls. Sen är det skönare när det är lugnt. Men vi gillar ju när det är puls. Liksom. Finns det ett så bäst före datum på dummare som det är på spelare? Alltså kan man döma tills man blir hur gammal som helst? Det finns en slags magisk gräns när man är 45 år. Okay. Vi får ju liksom bara ettårskontrakt hela tiden. Så det är lätt för alla förbund att göra sig av med domarna. För man har bara ettårskontrakt. Men när det har gått 45 år... Det är bara du som har det. Alla andra har typ så fem. Ska jag bara? Bara avslöja sig själv. Nej, vi har bara ettårskontrakt. Men när man är 45, då sker det någonting lite speciellt. Då utvärderar man nog ännu kortare till och med. Om man ställer frågan, hur länge tänker du själv fortsätta döma? Och, ja, så 45 år, men man kan ju pusha det. 3-4 år till. Och kan man vara hur ung som helst? Kan man absolut inte vara. Jag tror att jag blir omsprungen nu. Alltså jag tror att en 31-åring som dömer allsvenskan i år. Han är yngst nu. Okay. Men innan det har jag väl varit yngst i ett par år. Men jag tror den yngsta som dömt allsvenskan var 25 år eller något sånt där. Mm. Så att, ja. Men de här nya direktiven då, det var ju det vi tänkte att vi skulle fråga dig om lite grann. Och det är alltså ett där det handlar om att fokus på att förebygga och hantera olämpligt uppträdande. Vad innebär detta? Ja, man kan säga så här. UEFA skickar ju alltid ut direktiv och regeländringar på sommaren. För några år sedan så ändrade vi avspark att den inte behövde spelas framåt. Då kommer det direktiv om det på sommaren. Så då ändrar ju vi i Sverige de regeländringarna på sommaren. Men när det kommer till direktiv och det som kallas guidelines, då väntar vi ofta till en ny säsong för att kunna informera klubbarna och lagen och media och allt vad som ska hända. Så att jag har ju redan dömt efter de här direktiven i Europa i ett halvår. För i Europa kom de för ett halvår sedan. Och jag tror att det fick en liten effekt av Europa League-finalen, hur hanteringen var där. Mm. Och det började eskalera och då började UEFA säga stopp. Och då fick man med sig alla de här stora fotbollsnationerna, Italien, England, Spanien och så vidare. Och ställa upp på att ni får börja ge gula kort tidigare för protester. Ni får ju börja ge gula kort tidigare för olämpligt uppträdande från tränarna. Och som med alla gånger när man gör så här så behöver vi sätta ribban ganska lågt och varna tidigt. För då börjar tränarna spela och anpassa sig. Sen kan vi släppa på det där. Bara lite till så man möts på mitten. Vad ska vi egentligen göra? Vi ska varna mycket tidigare ifall de beter sig olämpligt helt enkelt. Förut kunde man lösa det genom att prata med någon. Eller ju mer rutinerad man var, desto mer spännvidd hade man att strunta i varna för man kunde diskutera istället. Men nu ska alla ska ge gult kort mycket tidigare. Och är man på bänken i tekniska området får man se upp extra mycket. För där ska vi vara extra hårda. Så att det blir nog en implementering fram till våren. Sen förhoppningsvis kanske vi blir något mjukare för att spelarna och tränarna har vant sig med den här nya nivån. Så kan man säga. Man kommer ihåg hur det var liksom i början av den här säsongen, inte internationellt sett, då var det liksom väldigt strikt i början och sen så har man liksom hittat en liksom, ja, mjukare nivå nu är det vad man ska säga. Så. Men så där, tar ni lärdom av liksom vart den nivån var innan och flyttar den lite eller kommer det vara lite så som vi såg hur det var i de internationella ligorna nu under hösten? Att det är så det kommer vara nivån i allsvenskan under våren och sen var, mot hösten kommer det vara lite så som det är nu. Jag tror så här, du har 24 domare i Allsvenskan Superettan. Martin Ingvarsson ska meddela till 24 domare att nu ska ni vara hårdare, ni ska vara tuffare, ni måste följa direktiv. De här 24 domarna, de lyssnar på olika sätt. Jag lyssnar kanske så här, måste jag göra så? Någon annan lyssnar, yes, äntligen får jag gå ut och bestraffa. Och då ska ju folk hitta någon slags riktvärde i vad är korrekt. Så vi kommer ju få se nu på skärtorsdagen när vi har en hel dag. Då kommer vi få se alla varningar i kuppen för olämpligt uppträdande. Och sen kommer vi få fakta. Den här var korrekt, den här var fel. Och då tror jag man hittar lite närmare utifrån vad svensk fotboll och UEFA vill ha. Så vi kommer ju lära oss med tiden. Men tränarna och spelarna kommer också lära sig med tiden. Så att, något i den stilen. Men jag tror att då hittar man lite jämnare direktiv helt enkelt. Ja. En lite konstig fråga kanske, men i de här direktiven när vi kollar på de internationella ligorna, det är bland annat gult kort då för att göra vartecknet då. Får man i Sverige gult kort om man gör vartecknet trots att vi inte har var?
Varför skulle man göra det ska man få. Sen ifall det är någon som gör det på ett roligt sätt. Eller, man får alltid ta det, man får plocka ut från sin kontext. Men i vilket läge har man gjort och så vidare. Men ja, rent tekniskt så ska man ju få det. Men om man ler samtidigt så kanske man inte får. Då kanske man får en high five. Eller Men hur skulle du säga att ditt första halvår har varit? Har du liksom fått, har dina varningar analyserats och var de korrekta? Ja, jag har tagit 2 stycken sådana varningar. Så det är ganska lite på den tiden. Och jag tror att en av dem hade jag inte tagit innan direktiven. Så vi kommer inte få se någon explosion av varningar. Det tror jag inte. Och många vet jag redan är att en initial feedback. Ja, men vad skönt. Alltså, försök att bli av med det där. Så, ja, jag vet inte. Och nästa direktiv då. En ny detalj och regeländring kopplat till hands i straffområdet. Och nu, där, nu kommer hans fråga vara helt löst. Ja, äntligen är det så, Adam. Vi kan börja från början bara för att ni vet säkert redan inte nu hur den är uppbyggd. Nej, det stämmer bra. Det är komplext. Det första man alltid måste titta på, det är positionen på armen. Det är det första. Hur är positionen på armen? Och man vill väl komma bort ifrån det att folk börjar springa med händerna bakom ryggen. För att det är inte naturligt. Så det första man tittar på är positionen på armen. Det andra man tittar på, det är, sker det något aktivt spel? Om jag är försvarsspelare och rensar bollen och träffar min egen arm, då kan det heller aldrig bli hands. Men, nu har man gjort det ytterligare komplext. Ifall det kommer en oväntad boll, UEFA säger unexpected ball, vad betyder då det? Vad är en oväntad boll? Ja, en oväntad boll, det är kanske att jag och Adam går i press på min motståndare för att blocka en passning eller för att vinna bollen. Därefter så studsar den upp på mig och träffar min lagkompis arm. Det här kommer ske 4-5 gånger allsvenskan i år. Det här sker väldigt, väldigt sällan. Alltså om det sker en oväntad boll, man tror inte att den ska hamna där. Det hände i Champions League-finalen mellan Liverpool och Real Madrid. Ett skott kommer som träffar, jag tror det högra låret, och studsar då upp på den vänstra armen. Ja, Så bollen var inte på väg i den riktningen, utan det kom en oväntad studs. Så den förflyttades från den här platsen till den här platsen, och det var oväntat. Då hinner man inte reagera. Nej, man hinner inte reagera, och syftet var aldrig att ta den med den här armen. Så att det här är svårt. Det finns några sekvenser på det här. Så jag hoppas att det kommer en sån sekvens tidigt i allsvenskan, så man får ut informationen. Men jag tror inte man ska lägga så mycket fokus på den här. Det kommer fortfarande bli diskussioner när det här uppstår. Var det oväntat? Ja, var positionen onaturlig? Och ja, handsregeln är oerhört komplex. Det man ska komma ihåg, man gnäller på någon som gör handsregeln. Men handsregeln skrivs ju också utifrån hur tidigare toppspelare får med att tycka till. Alltså när man gör en regeländring så bjuder man in folk som har spelat på väldigt, väldigt hög nivå. Vad tycker ni om det här? Och oftast har det ju dykt upp en situation som i Champions League-finalen som gör att man behöver skriva om regeln. Mm. Så. Man har också plockat bort dubbelbestraffningen nu också med gula kort kopplat till straffar, eller hur ser det ut där? Ja, alltså ifall du då får en straff vid en så kallad målchansutvisning, då får man ju bara, man får ju gult kort ifall det skulle vara rött kort, men det har ju varit sen tidigare. Men det här som är aktuellt nu, jag har ju fått massa frågor om Gulliksen-varningen, och det blev väl utrett i media häromdagen. Men folk undrar, hur kan det vara så här? Varför blir det så? Det är ganska enkelt förklarat. Ifall Lionel Messi får en varning i första halvlek och sen sätter han den avgörande straffen i en semifinal, drar av sig tröjan, då vill man inte att han ska vara avstängd i finalen. Därför har man skilt på varning under match och varning under straffsparkstävling. Samma sak, ifall målvakten blir stor hjälte och räddar bollen men går för tidigt från linjen, då ska man få gult kort för varning. Tänk dig då att du ska behöva plocka bort målvakten mitt i straffsparkstävlingen för att han har gått för tidigt från linjen. Därför har man gjort den här regeländringen att straffsparkstävlingen är isolerad. Är ni med? Ja, jag fattar. Det är väl bra. Det är ju logiskt, men också på något sätt ändå också ologiskt. Alltså, för det är ju ändå 2 gula kort som man får under en och samma match. Men tänker du att folk ska utnyttja det typ? Nej, men mer bara så att 2 ska ju rendera i ett rött och som ska följas av en avstängning. Eller? Alltså, men det finns ju... Ja, men så är det. Men jag tror att det har hänt just det där. Någon missade säkert en final för att de avgjorde semifinalen på straff. Drog av sig tröjan och var så glad och så fick de rött kort. Mm. Och det är inte det man ville ha. Man ville ha glädjen liksom.
Mm. Man kan ju känna att han får skylla sig själv, men jag tror att det är någon sån där sekvens som har hänt och då skriver man om regeln. Mm. Okej, okay, men Adam, ge mig en glasklar straff. Berätta om en situation där bollen tar på handen och du är så här solklar. Du pekar på punkten direkt. Försvarsspelaren har ett enda syfte, att täcka skott. Så att det kanske skiljer 3-4-5 meter mellan anfallsspelaren och försvarsspelaren. Jag går ner för att täcka skott och jag har armen i en onaturlig position. Alltid straff. Oavsett hur bollen kom dit. Om mitt syfte är att täcka skott och jag gör det med handen, så jag behöver inte stå så här. Men bara att jag har en onaturlig position, då är det straff alla dagar i veckan. Okej. Okay. Ja, och då är det den där definitionen av onaturlig position som är liksom från domare till domare helt enkelt. Då. Exakt. Vi har fått instruktion att vi behöver vara extra redo ifall vi ser att en spelare går in och täcker skott. Det här blir vanligare och vanligare nu, att man täcker skott för sin målvakt. Det har man gjort i andra idrotter förut, men det gör man ofta i fotboll nu. Och går någon ner och täcker skott, då ska vi vara extra vaksamma på armens position. För då är enda syftet är att täcka skottet, skydda målet. Och då får man absolut inte ta med handen medvetet. Blir det straff även om det träffar på den här sidan? Alltså inte handflatan, utan översidan. Man måste stå. Då kan det aldrig bli straff på den sidan. Nej, fast du är ju inne på någonting. För har man armen neråt så säger man att det är naturlig position. Ja, just det. Du är inne på en ganska viktig definition när vi ska bedöma hans. Har du handen neråt, då har du nog inte syfte att täcka eller skydda bollen från målet. Så att det där är nog att spela på så som du visar. Mm. Vi har hört lite rykten om att... Massa tips här från mig om man vill. Ja. Vi har hört lite rykten om att svenska domare är bättre tränare än någonsin inför den här säsongen. Känner du dig också bättre tränare än någonsin? Ja, men vi gör ju fystester på Bosön inför säsongen. Och då mäter de ju såklart pulsen, hur långt vi orkar springa, men också hur snabbt vi återhämtar oss från maxpuls. Och vår fystränare är nöjd. Så att det är väl bara fortsätta att jobba på. Vi är ju lite yngre kår också. Det kan ju ha lite med det att göra, om man ska vara ärlig. Mm. Vi ska prata med Gais lagkapten August Wengberg här alldeles strax. Hur är din relation till honom? Mm. Det var många år sedan vi träffades, så det ska bli kul. Men jag har bara positiva minnen av August. Okay. Vem tycker du, innan vi släpper det bara, vem tycker du är världens bästa domare? Ja, men världens bästa domare är ju nu polacken. Simon Marcinia. Han dömde ju kvartsfinal här en vecka. Mm. Ja, han är ju riktigt bra. Så att det går inte att komma ifrån. Nej. All right, men stort tack Adam för att du redde ut det här. Jag vet inte om just hans egen... Känner du dig klokare, Per? Ja, men jag tror jag pratar för alla oss här i studion när jag säger att vi kommer inte ifrågasätta något beslut kopplat till hans den här sommaren. Nej, exakt. Nu är det lugnt. Ja. Ja, men oavsett Adam, tack för att du var med. Tusen tack. Tack. Hårt. Hej. Då. Ja, vi ska studsa vidare direkt till vår nästa gäst. Och det var ett tag sen sist. Men knappt 2 veckor bort till Gais första allsvenska match sen 2012. Så vi måste ju lyfta luren till lagkaptenen i de grönsvarta från Göteborg och säga god morgon till våran Gais favorit August Wengberg. Nu kan du nästan ta på premiären mot BP hemma, August. Hur mycket längtar man? Ja. Det ska bli väldigt gött att komma igång. Det är en otroligt lång försäsong, så att nu är man trött på träningsmatcher. Förstår det. Adam sa att det var länge sedan han dömde dig. Vad har du för bild av honom som domare? Det kommer jag inte ihåg faktiskt. Jag vågar inte säga någonting. Men minns man domarna när man är spelare? Vissa kan väl minnas, men det är väl de man har haft under flera år. Under flera matcher liksom. Ja. Yeah. Det är vissa som, likt jag, som är kvar i Superettan under ett par år. Då möts man ju varje år, så då blir det väl enklare att relatera till. Mm. Har du någon favorit? Nej, det har jag inte på rak arm faktiskt. Har du någon du hatar lite extra mycket? Nej, det vågar jag inte säga. Det har han. Adam, det håller jag på mig själv. Har du generellt bra dialog med domare, skulle du säga? Ja, men det tycker jag. Det tror jag ändå. Och jag hoppas att de också tycker det. Att det kan rätta till under matchen, men sen så får man ändå snacka ut efter. Mm. Det tycker jag många domare har blivit väldigt mycket bättre på. Att det finns en transparens här. Att det kan vara lite kiv mellan under matchen och sen så in i hallen kan man snacka ut sen så även efter matchen. Mm. Men ni var ju iväg på upptaktsträffen också. Du och tränare Holmberg. Hur var det?
Det var kul. Det var något nytt för mig och även för Fidde. Så att det blev en ganska lång dag. Men det var en kul upplevelse. Var det många frågor som återkom? Ja, det var det. Vad var det vanligaste som folk ville veta? Vilka vinner serien och vem vinner skytteligan var väl en standardfråga. Och vår tabellplacering. Just det. Jag misstänker att du svarade MFF kanske på första frågan. Det gjorde jag. Vad svarade du om er på tabellplacering då? Jag sa att vi har faktiskt inte satt upp något konkret mål än. Utan vi håller på. Alltså vi är en del av där vi som klubb. Och tråkigt nog svaret, liksom, vi ska gå ut och ge oss chans att vinna varje match. Och vi ser ju att den tabellplaceringen vi tippade på överensstämmer ju inte med vår självbild och vad vi vet vad vi kan. Vi var ju tippade sist om inte. Alla hade koll på det. Så att vi kommer gå ut och det sa vi även inför förra året att vi ska gå ut och vinna varje match och ge oss chansen att vinna varje match på det sättet vi spelar. Ja, för att vi hade ju två personer från Fotbollsmorgon iväg på Allsvenska upptaktsträffen och då pratade de med Fredrik Holmberg och som sämst sjua sa han tabellen. Han sa det? Mm. Ja, då hör du tränarens ord. Men jag tänker det både är gott för er. Kollar man liksom i fjol vilka som var nedlagstippade där, sista platsen tippade väl alla BP i princip, det löser sig ju ändå. Båda nykomlingarna klarar sig i fjol. Hur tycker du att vi ska tolka det? Har Superettan blivit så där mycket starkare? Det blir enklare för nykomlingar i Allsvenskan att klara sig klar? För jag menar, snacket nu kring BP och Halmstad är ju inte så här, nu åker de ur, utan nu är det ju snarare så här, men nu ska de ta nästa steg. Så är det Superettan som har blivit starkare som ser? För vi pratar ju ganska mycket här om att säga, men hur rolig den serien har blivit med alla de lag som är där nu. Ja, det kan vara. Sen så är väl fotboll mycket en självförtroende sport. När du kommer underifrån så har du vunnit mycket matcher. Du kommer upp i serien med bra självförtroende och det är en ny upplevelse. Det är väl kanske lätt att det infinner sig en bekvämlighet säsong 2. Säsong 3 att det inte finns samma driv. Och sen så blir du väl av med spelare när de visar upp sig efter några år i Allsvenskan. Det finns väl också en faktor där, skulle jag väl tro. Nej, men jag tror mycket på att du kommer liksom från en vinnande miljö. Du har bra självförtroende i hela truppen. Och du har ett spelsätt som du vet fungerar och alla tror på det stenhårt. Att det är nog en nyckelfaktor till att göra resultat och kunna göra resultat i Allsvenskan också. Hur kommer ni liksom ta er an matcherna generellt tror när ni möter lag som är favorittippade mot er? Kommer ni spela väldigt defensivt eller kommer ni försöka vara mer offensiv än man kan tro? När vi såg till exempel Västerås första match mot Hammarby så var det många som var förvånade. Det har varit en del nykomlingar som har kommit upp som ändå har överraskat och haft ganska mycket boll. Även BP dominerade ju en del matcher förra året till exempel. Ja. Nej, som jag sa, vi ska ju köra på det vi har gjort och det vi har liksom lett oss härifrån från Division 1 till Allsvenskan. Så vi har inte sagt att vi ska ändra i vår spelplan på det sättet, utan vi ska försöka vara samma framåtlutande. Vi gjorde mest mål i Superettan förut och släppte in minst. Det är väl någonting man vill fortsätta kunna bygga på. Sen så får man ju ha respekt för att det kommer komma matcher där vi blir nedtryckta för att motståndarna är skickliga. Det var det även i Superettan och även i vissa matcher i Division 1, att det är klart att man kan bli nedtryckta. Det är en naturlig del av spelet, men att jag ser fortfarande att vi ska vara där offensiva guys och köra på liksom det vi tror på. Jag har en fråga om det här med självförtroende. Säg typ att er tränare hade hoppat av efter ni kvalificerat till Allsvenskan. Hur mycket tror du att det hade påverkat laget? Det beror på vem som tar över sen. Men det är väl klart att den relation alla har till våra tränare just nu är bättre än vad jag någonsin varit med om. Så det är väl klart att det hade varit ett tungt tapp. Men sen så beror det på vem blir ersättaren. Men jag har svårt att se någon bättre lämpad än vår nuvarande tränare såklart. Vad skulle du säga liksom definierar Gais sätt att spela? Attack skulle jag väl säga. Försöker trycka och attack. Vi har väl byggt lite att vi inte behöver vinna possessionen, utan det är väl mer vart bollen är på planen. Har de den på sin plan allvar så är det en, ser vi det som en styrka att vi är nära deras mål. Det kvittar liksom att
vi bara ser lite mer på vart bollen är för att komma nära till målchanser. Att det, ja, helt enkelt för att kunna skapa mer målchanser, att det inte ska inte vara där långsamma. Och det är väl det, tidigare guys hade blivit lite mer possession-tänk, och det är inte någonting som kanske inte har passat våra supportrar heller, att det ska vara lite rock'n'roll, det ska gå fort, det ska smälla. Vad är det för känsla om guys den här säsongen, Per? Nej, men det ska bli extremt kul att se, bara liksom så här, rena supporterskäl, att se liksom guys-supporterna tillbaka. Alltså, det har man ju, det är ju det man har gått och väntat på. Nej, det ska bli kul att följa er. Hur känner du som, från supporterhåll nu? Är det mycket, liksom, ja, om du jämför med tidigare säsongsupptakter? Nej, men det har varit väldigt bra tryck. Det har varit mycket folk på matcherna och kollat. Och det är väl någonstans, de har varit lojala hela vägen, så det ska bli väldigt kul att nu få spela Allsvenskan och ha den backningen i ryggen. Hur mår din kropp? Väldigt bra, får man väl säga. Jag hade dock ett jävla tufft pass igår, som är väl lite mör i benen. Men annars så ska jag inte klaga. Så ni är fortfarande inne i den här tunga försångsträningen? Ja, det gnuggar vi på nog hela vägen fram. Och vi kör på tungt under säsongen också, så det är inga konstigheter. Nej. Hur har det känts under försången då? 4 poäng i kuppen, 0-0 mot Utsikten, 1-0 vinst senast mot Landskrona. Ja, det har väl varit en helt okej försäsong. Det är väl Elfsborgsmatchen. Jag tycker vi gör en ganska bra match 80 minuter. Vi kommer väl inte igång med riktigt det spelet vi vill, men det är väl en lite typiskt försäsongsmatch och cupmatch, att båda lagen står och känner och klickar på varandra. Sen tycker jag vi har tagit seg varje match, och att det blir bättre och bättre. Så har vi roterat mycket på spelare, alla får känna på det. Jag tycker att det är en viktig del i sättet hur vi spelar, att många spelare får komma in och känna på matchen, på att spela, att det, liksom, det finns ingen satt startelva i guys, utan där har verkligen ledarstaben etablerat något bra, så vi har med hela truppen, och att alla vet hur de ska spela på vilka, på sina positioner de är aktuella för, och även verkligen få chansen där. Hur är skadeläget? Vi har haft en del nu senaste matcherna, men det har bara varit lite småskavanker. Sen har man haft några som varit borta lite längre. Filip Bäckman. Sen åkte ju Eggson på en skada igen. Tyvärr. I matchen mot ÖIS när han hoppade in. Men sen så tror jag inte det är några mer liksom längre. Och så Richard Friday, men han har ju varit borta ett tag. Han drog i korsbandet i höstas. Så han har ju en liten bit kvar då. Hur, jag tänker på när allting väl drar igång igen då, så är det gamla Ullevi som gäller. Vet du någonting om skicket på underlaget? Jag fick höra lite att vi kanske skulle träna där på måndag, så det lät ju som en jävla grej. Det är i maj ju, så att det verkar positivt. Hur mycket skulle du säga att ni är ett gräs- eller konstgräslag? Ett gräslag, skulle jag säga. Hur mycket påverkas ert spel av underlaget? För ibland tycker jag att folk så här, viftar bort det lite grann, men spränger roll. Vi ska hantera vilket underlag som helst. Samtidigt så är det ju en jättestor skillnad på en usel gräsmatta och en konstgräsmatta. Så är det ju. Nu höjs väl standarden lite på, alltså en usel gräsmatta är väl, det lämnar ju mer åt slumpen, så det är väl klart att det kanske inte har gynnat den när man spelar i lägre divisioner. Nu ser jag väl att i Allsvenskan så är väl en plannivåerna så mycket steg uppåt kontra. Sen så har vi gjort bra resultat alla år på konstgräs på försäsongen, känner jag. Vi har gått starka på Bravida Arena när vi har börjat spela där de senaste åren. Så att det finns väl, man ska nog inte lägga för mycket vikt i det, känner väl jag. Och att jag tycker gamla Ullevi är ju som liksom, den är ju lika fin som en konstgräsplan, fast det är gräs, om du förstår. Har man olika skor beroende på om det är konstgräs eller riktigt gräs? Ja, det har man. Så det blir ju skruvdobb på gräs. Det är väl jag och backlinjen som håller fast vid det. Sen så är det vissa som kör grässkor. Lite mer offensiva. För Henok var med i Fotbollsmorgon lördag och då pratade vi lite om Friends gräsmatta. Och han var så här, men det påverkade aldrig mig jättemycket. För i min position så var det så här, jag kunde ändå då
hålla emot mina motståndare, även om det studsar lite, suga in den. Och det förstörde inte mitt spel på så sätt. Samtidigt känns det som att vissa olika, det kanske också är lite olika baserat position. Vad tänker du, August? Ja, det tror jag, även spelstil. Det är kanske inte optimalt om du ska driva bollen om den är en studsig. Det blir väl även en svår, alltså även i försvarsspel, att det lämnar mer åt slumpen, att bollen kan studsa lite hur som. Mm. Så det är ju två vägar där, såklart. Mm. Men det där tror jag också, som du säger, på spelstil och hur laget spelar och hur de har byggt upp sin fotboll, det är ju också en faktor. Mm. Men innan vi släpper, ni har ju ett ganska fint schema inledningsvis. BP hemma, Värnamo borta, Norrköping borta. Det är svårt att säga i dagsläget hur tuffa de här matcherna kommer vara. Får se hur lagen startar såklart. Men Mjällby hemma och sen Kalmar. Vad tänker du där, August? Att få en bra start känns ju rätt skönt, kan jag tänka mig. Ja, det vill nog alla lag. Man vill inte stå där efter noll poäng efter tre matcher eller liknande. Utan det ska bli kul att dra igång det. Och jag tror, som du säger, att det är ett fint spelschema. Vi ska kunna göra bra resultat där. Mm. Vad blir det BP hemma? 2-0 vinst. Stabilt. Okej, en fråga bara. Ja. Vilka tror du åker ur allsvenskan? Det vet jag faktiskt inte. Jag har inte haft så bra koll, så jag vill inte. Men vi har mött ett allsvenskt lag nu på försäsongen, så det är väl det jag har att mäta med. Tråkigt. Så att jag får se på den. Tråkigt svar. Mm, du säger guys i så fall. Exakt, så går det när man inte kommer med svar. Ja, det är bra. Då ska man hugga att det är bra. Har ni bara mött ett allsvenskt lag under första gången? Jag har mött Elfsborg nu. Ja. Men inte det, alltså, vill man inte ställas mot lite tuffare mot sådana där, så, för att förbereda sig väl? Jo, det är väl både och, men det är ju samtidigt det. Det är ju träningsmatcher, du ska komma upp i nivå, och Superettan-lagen håller ju också en bra nivå. Så jag tycker vi har fått många bra genomkörare trots detta. Så är det väl bra. Motståndarna vet inte vad som kommer från oss, från guys, utan de får scouta från matcher där vi möter då ett på pappret sämre lag. Och det kan väl vara någon fördel i det för oss. Mm. Ja, fan, det ska bli riktigt kul att se er spela allsvensk fotboll igen, August. Tack för att du var med. Ja, det var det lilla. Vi hörs. Ciao. Tack, hejdå. Njut av er enda säsong i allsvenskan. Det är härligt med lite skolningslöst. Ja, exakt. Eller förklarar det. Nej, det blir ni som bruk. Ja, men tagga med nu då. Tagga med. Ja, verkligen. På premiär. Ja. Det är inte långt bort nu. Sannoliken inte. Nej, och jag som AIK har ändå fått de här tävlingsmatcherna. Men ändå så känner jag mig så här, fan att det ska vara så. Alltså, det är fortfarande en bit att man har en träningsmatch nu igen. Så känner man så här, fan, jag var ju redo. Jag var så redo att kliva in i träningssäsongen ordentligt. Okej, så du är AIK-are. Ja. Och du? Men jag är ju, jag har egentligen inget lag i Sverige. Så är ju värmlänning, då har man inte det. Men så Degerfors får väl vara det. Det är jag alltid. Vad spelar de? Vilken? Superettan. Superettan. Mm. Har de varit nära att kvalificera sig? Ja, de var i allsvenskan i fjol och du. Så att de går nog upp i år. Det tror jag vi kan hoppas på. De har ju varit ändå sett helt okej ut. Ja, absolut. Absolut. Mm. Fattar. Du då? Enemön Malmö. Mm. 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 Och du tror på Malmö inför i år? Alltså, kan någon rubba Malmö? Jag vet inte. Jag tänker att de kommer nog alltid vara topp. Men jag tycker också egentligen att det är tråkigt när samma lag vinner hela tiden. Ja. Så att för fotbollens skull så kanske de kan förlora. Ja. Kanske de blir mer hungriga så kan bli ännu bättre. Sådär. Men vi får se. Men tror ni att någon annan kan rubba Malmö? Inte så som det har sett ut. Nej, det ser ju inte ut så. Nej. Och det är skittrist och jag hoppas verkligen att det. Men jag undrar om de tycker det. Jag hade tyckt det var tråkigt. För jag vill ju alltid så bli bättre. Och om man är bäst, vad får en att motivera att bli ännu bättre typ? Mm. Nej, det är väl att försöka ta sig ut i Europa och liksom ta sig vidare i de internationella tävlingarna. Liksom. Mm. Och att man hela tiden befäster sin position och man tjänar ännu mer pengar och blir ännu bättre och skapar ännu bättre förutsättningar. Mm. Så man är ju fortfarande göra hela föreningen större. Mm.
kontinuerligt. Yeah. Och lämna alla andra bakom sig. Och det är väl så de flesta känner sig nu, att nu Malmö har ju verkligen ryckt ganska big time. Det är häftigt. Ja, exakt. Ja. Å andra sidan, så här, x antal matcher in i serien i fjol, så kände man lite samma sak, och det blev ändå ganska liksom jämnt in på slutet. Så man kan ju hoppas på att det händer lite saker som gör det ännu mer spännande. Ja. Nej, men det är väl som bara de vinner till slut ändå, kanske. I sista matchen. Uh-huh. Ja. Robin var också inne på det. Det blir ju aldrig riktigt så. Medan Jesper och Axén tänkte väl att Malmö skulle få över 70 poäng den här säsongen. Mm. Det, jag tror inte riktigt att det kommer bli så blodigt. Men det är ju väldigt, det är sällsynt liksom. Mm. Men du, med tanke på vad vi ska prata om innan, så kanske du skäms som AIK, eller? Det ska bli spännande. Jag ser fram emot det momentet senare. De har ju inte bra rykte AIK. Nej. Med hela... Jaha, men nej. Precis. När vi får hit, när vi ska prata... Agenter och sådär. Ja, just det. Ja. Vi ska prata om fotboll Stockholm. Mm. De kommer hit sista halvtimmen. Ja, det ska bli intressant. Ja. Men i måndags, då hade det som sagt blivit dags för den svenska upptaktsträffen 2024. Och i år så var det då på Quality Hotel Friends i Solna. Men historiskt sett så har det inte alltid varit lika stadigt och städat. Mellan 93 och 2000 så anordnades nämligen upptaktsträffarna på Finlandsbåtar. Va? Ta tillbaka det. Det som hände till havs stannar till havs. Ja. Med detta i åtanke passade Fotbollsmorgons utsända på att få de allsvenska profilerna att drömma sig tillbaka till en svunnen tid. Så vi ska ta och titta på när vi hade ett gäng från Fotbollsmorgon på plats när allsvenska upptaktsträffen. Den som är Finland-Sverige. Den allsvenska upptaktsträffen har en ganska lång och intressant historia, för det började en gång i tiden med att man åkte på kryssning. Därför har jag intresserat mig för vilken karaoke-låt de allsvenska profilerna skulle välja, och också duettpartner till allihopa. Kanske någonting med Coldplay, misstänker jag. Vem kliver upp och sjunger en Coldplay-låt med? Men då måste jag ta min gamla kollega Christer Mattiasson. Tror du kan vara riktigt bra? Tror du att han har sångtalang? Nej, det tror jag inte. Absolut inte. Vad tänker ni när jag säger Finlandskryssning? Fylla. Fylla sex, tror jag. Jag tänker karaoke. Okej, så du får välja en låt som du hade gått upp och kört på Finlandssverige. Det hade aldrig hänt, kan jag säga. Det finns inte en chans. Daniel? Jag tror att du skulle ta någon ABBA-låt. Gimme, gimme, gimme a man after me. Ja, lite. Du får fortsätta. Nej, det är bra så, tror jag. Vad tror du, Christer? Har Daniel Stensson en bra sångröst? Nej. Vilken tränarkollega går upp och kör Bon Jovi med? Haglund för mig då. Så jag tror att Haglund är bra. Nej, men jag går på erfarenhet, så jag tar med mig Haglund från Halmstad. Men Haglund ser ju ut som han rör sig bra på scen där. Jag hade valt en Elvis Presley låt. Jag tar Suspicious Mind. Och vilken allsvensk tränare hade du sjungit en duett med? Andreas Alm. Vi har en väldigt fin ton oss emellan, så att jag tar Alm. Magnus Haglund är det vanligaste svaret på den här frågan. Hur ser du på det? Ja, okej. Okay. Jag kanske har kört karaoke någon gång som inte jag vet om. Jag vet inte. Det sägs att du har kört någon duett tidigare. Ja, men jag tror att man kan nog se mig som en god sångare, jag tror. Det stämmer också. Så att, ja, det har du. Höra. Ja, där är vi tillbaka. Ja. Man vill höra Magnus Haglund sjunga nu. Ja. Ja, är han duktig på riktigt, eller? Det, alltså, jag har ju ingen... Det var inte jättemycket utstrålning så. Men... Lite förvånad över att han säger att många ser mig nog som en bra sångare. Det är inte det första jag tänker kring Haglund. Men jag blir väldigt positivt överraskad att han har det ryktet bland tränare. Det trodde man inte. Men verkligen inte. Mycket märkligt. Ja. Vilken karaoke-låt hade du valt? Alltså, vem var det som sa Elvis? Det var väl han? Ja, det var väl han. Var det Magnus? Ja, det var Magnus. Nej, men för den körde jag mycket. Ingen där var stor liksom Elvis-freak. Gillar du karaoke? Det gör jag. Mm. Alltså, man ska ju såklart ha några innanför festen dessförinnan. Men det är annars Backstreet Boys, I Want It That Way, en som jag brukar köra som lite partytrick. Mm. Okay. För jag gör teckenspråk till texten samtidigt. Det kanske, ska du köra det i Fotbollsmorgon kanske? Ja, absolut. Eller haft då? Jag skulle nog välja Britney Spears One More Time. Mm. Oh. Det är en bra karaoke-låt. Och sen såklart också Backstreet Boys. Alltså alla de här 90-talslåtarna är ju väldigt bra. Max Martin-hitsen. Mm. Men Britney nu. Ja. Gillar du karaoke? Ja, men det är helt okej. Okay. Men jag
är nog inte så bra som han, Haglund, den hette. Nej, för det som Haglund säger att han har liksom auran kring, det känns som att du, Axel, har auran kring. Du känns ju, det ser ut som någon som har en sångröst. Men som också kan liksom släppa till lite i karaokebaren. Eller så här, gör han det? Ja, men det gör du. Nej, jag, innan jag kom hit, eller nej, när jag var här förra gången, då satt du ju ner bara. Ja. Men idag fick jag se dig stå upp. Fast du var jättelång, eller du är jättelång. Ja. Jag vet inte vad det här med karaoke gör. Eller bara säg det. Nej, men det är sant. Du är jättelång. Jo, det kanske finns något. Jag vet inte hur. Ja, ni får dra den. Jo, men den är tydlig. Den är tydlig. Men den auran har det. Jag är ledsen att göra det besviken, men jag sjunger jättedåligt. Ja. Jag, jo, men det jag förstår jag att du gör. Men jag bara, du mer bara att du ser ut. Jo, men du sa att tycker du de är lika på något sätt? Bra sångröst. Jo, men jag tror att du ser ut som det, men sen fattar jag att du absolut inte har det. Det fattar jag. Vad bra. Du var med. Fast dock en boyband-kille hade han. Men exakt, det är det jag tänker. Det är looken så. Men vad är din go-to-låt då? Alltså, när jag har ju aldrig liksom kört karaoke på ett städat. Alltså, så här, gör folk det att man går dit och gör det typ... jag har ju också bokat eller... med vänner och gått. Ah, okay. Absolut. Är det kul? Det är kul. För då är det ju folk som vill, så man gör det som en så happening. Typ, antingen så escape room eller karaoke eller sådär. Men det kanske blir så... Vissa vill ta, alltså göra mer än andra, ska det bli bråk och sådär. Karaokebråk. Ja. Det har man ju varit i några. Det är men det är verkligen som att alla är där för att de vill typ uppträda. Mm. Och nu ska jag... Nu är det min tur att visa något här. För annars så... Nej, jag brukar köra oftast Mr. Brightside. För att den är ju... Alltså, går den till? Killers. Med vilka? Med vem? Look at the bright side. Nej. Now we're doing just fine. Den är ju svår att sjunga, jättekonstig karaoke lång. Sjunger rätt nu, William, var det där? Mr. Brightside. I'm Mr. Brightside. För det känns bara liksom ganska högt tempo på det. Man vill ha lite lugnare i karaoke. Ja, fast det är ju apropå att jag är bara i liksom skråliga sammanhang då. Att det måste vara en sån låt att höra. Men det är roligt att verkligen ta ut svängarna då. Och jag tror att man kan gömma sig lite bakom att man inte behöver sjunga så mycket för att det går så fort. Fast I Will Always Love You med Whitney Houston hade varit kul också i ett sånt sammanhang. När alla är så... jättekrökiga och så kör man den powerballaden typ. Ja, alltså ska man välja en låt så ska man göra ordentligt. Liksom. Inte hålla på så där och liksom gömma sig. Nej, men, bakom det, ett tempo. Det är en klassiker, det är en bra låt. Men uppträder ni samtidigt? Mycket känsla och danssteg och sådär, eller? Ja, ja, absolut. Absolut. Det måste man göra. Ja, jag håller med. allt är väl... ju fler öl man har druckit kanske blir desto fler steg på dansgolvet när man uppträder. Tyvärr. Ja, jag dricker inte alkohol. Så. Nej, men för din liksom... Nej, men det är lite där jag brukar hamna i alla fall. Ja. Vi pratade ju förra veckan om att ha en liten tröstresa för dig. Som just inte det, får vara med, på den stora Tradera-resan. Jag tänker, och det ska vi fortfarande ha för dig. Men vi ska ju få in en liten karaoke-del i det också. Ja, det kanske vi ska. Så att, det kanske får bli att vi siktar på en match i Finland då. Eller Mariehamn. Vad är det för resa du inte får följa med på? Ja, men den trion som sitter här på måndagar och tisdagar då, Robin, Jesper och Fabbe, de ska vara på fotbollsresa då. För nu har vi att vi lägger ut olika grejer på Tradera, som till exempel de här som Robin tog med sig. Just det. Som man då kan gå in på Tradera och bidra hem. Exakt. Mm. Så förra veckan så bidrog jag med två fotbollströjor till deras resa. Och det tyckte Per var lite konstigt. Mm. Fattar. Så då kom jag att jag ska... Okej, så de, och sen pengarna ni får av att sälja saker, de åker ni iväg för? Ja, precis. De gör ju det då. De gör det. Okej. Exakt. Jag såg att Axén var på mig i måndag som att så här, det där är ju OKQ8-tröjor. Men det trodde jag att jag var tydlig med. Det var du väldigt tydlig med. Ja, det var ju inte så att jag satt här och du fick oförtjänt skit för det. Riktiga matchtröjor. Nej, precis. Det var ju massa B-tröjor. Ja. Men det var mer bara spelarna som var på dem. Och från den tiden de kom så var lite grejer. Tycker ändå upp är ju bra summa där för din tröja. Ja, det kommer väl upp. Det gick väl upp på typ 500-600 kronor på ena och typ 350 på den andra. Exakt. Mm. Så att det får de är det din pappa som har bidrat? Det kan det vara. Han skrev till mig efteråt och bara, vem fick du den där av? Och så tänkte jag, just det, fan, tänk om han, om han har gett mig den. Ja. Så blir han besviken nu, men då sa han, jag kommer inte ihåg. Ja. Det är skönt. Ja, vi ska snart ta in Myggan i studion och vi ska prata lite mer om landslaget senare i avsnittet också. Men frågan är, jag vet inte om Myggan är här. Det lät som att han kanske är det. Men vi kan väl smygstarta lite, för imorgon tror jag är det ju Jon Dahl Tomassons första match som svensk förbundskapten. Matchen är mot Portugal. Jag vet inte hur insatt du är i landslaget eller för hur mycket du gillar att följa blågult.
Jo, men jag gillar att följa blågult. Men, och jag vet ju hur dåligt det har gått. Ja. Typ så. Ja. Och att det är en dansk som ska exakt försöka rädda oss. Typ. Så nu är det två träningsmatcher då. Mm. Mot Portugal och mot Albanien. Så det är ju en spännande samling för att det är en ny tränare. Det är några nya namn. Det ska vara en ny startelva som ska formeras. Mm. Det kanske är ett nytt spelsätt. Mm. Det finns mycket att följa även om det är två på pappret helt ointressanta matcher. Mm. Ja, det känns nästan som att man är mer liksom spänd på att få se Portugal startelva än Sverige. Ja. Bara för att se vart kommer det här sluta. Det känns som att det är där det hänger på. Ja. Men jag tycker det är kul att följa under uppladdningen här. Och just med att få in Elanga istället för Forsberg där på kanten. Men det är lite som de var inne på i studion igår. Så här, Elanga är ju en av Premier Leagues bästa omställningsspelare. Det är klart vi ska ha en sån spelare i laget. Mm. Eftersom att vi kommer nog inte föra bollen allt för mycket. Sen får vi se, är det här är det anpassat för motståndet som han får spela imorgon? Eller är det så som han vill spela framåt? Det blir väl inte det som blir intressant att se de kommande matcherna här. Nej, man kommer ju dra jättestora slutsatser direkt. Så här liksom alltså, växlar kommer han måste få testa sig fram, tänker jag. Alltså... Ja, precis. Det ska vi låta honom göra. Ja. Absolut. Ja. För en nästa tävlingsmatch är väl i höst. Alltså nästa viktiga match. Exakt. Vi har ju också Danmark på parken i juni. Spännande. När Danmark ska förbereda sig inför fotbolls-EM. Jajamän. Mm. Ja. Det vi ska så testa laget lite grann. Precis. Och sen börjar VM-kvalet om ett år. Mm. Eftersom EM i sommar. Ja, vi ska prata mer om det sen. Vi tar en kort paus och när vi är tillbaka då har vi Myggan i studion. Sen ska vi ringa upp Olof Lund. Apropå landslaget då, och prata lite om hans senaste dokumentär Arvet efter Qatar-VM. Och sen så har vi Fotboll Stockholm, du om plats också. Strax tillbaka. Kom. Tack. Icing eller inte icing? Tjenare, hur är läget? Nej. Hallå? I think he's tripping. Ingen fara. Han har bara fått en släng av SHL. Oddset, stolt huvudsponsor till SHL. Han kommer att bli en av världens absolut bästa mittbackar. Bara så att ni vet. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik. Panik på riktigt. Sen att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sig på sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga! Ja. Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Nu är vi live. Då är vi tillbaka. Jag pratade lite med alla för att jag var anfallare förut när jag spelade. Ja, jag tänkte om det var en fördel för dig att du var så lång eller om det inte spelar roll typ. Jo, men det skulle jag säga att det var. Absolut. Ja. Sen var jag, som jag har sagt i det här programmet tidigare, att mitt huvudspel var aldrig så bra som det hade kunnat vara. Nej. Jag var inte så bra på att nicka. Klassiskt på långa. Timing, hade inte så bra spänst. Kanske saknade lite aggressivitet i boxen och sådär. Så att, ja. Men jag gjorde ju mycket nickmål för att man mötte ju fortfarande spelare som var ändå 70. Liksom, så ja. Då ska man fan kunna lösa det ändå. Men när du var yngre, spelade du typ basket? Alltså var du inne på den banan någonting? Nej, aldrig spelat basket. Och du varit intresserad? Jag hade en period när jag kollade på One Tree Hill när jag kände att... Just det. Coola ändå. Ja. Ska bli Lucas. Så gick man ut på basketplanen på skolgården och kastade lite. Och sen insåg man, jag var inte så bra på det. Vad hette han andra? Lucas var ju blond. Nathan. Nathan, just det. Men tror du att om basket
hade varit en större sport i Sverige, att du kanske hade hamnat där. Ja, det är inte otänkbart. Jag var ju lång från att jag liksom föddes. Ja. Du hade varit en, jag kom ju ut av lång. Du hade varit en otroligt bra tight end i amerikansk fotboll. Ja, så. Tight end eller wide receiver hade väl varit bra också. Mm. Nej, tight end. Ja. Wide receiver förstår jag inte var du får ifrån. Men tight end. De är ofta ganska långa. De är snabba. Ja, nej det är jag inte. Mm. Nej, jag kanske inte hade. Jag hade inte ska säga att snabbhet är viktigare som wide receiver. Tight end är nog bättre, men jag hade nog inte spelat den här. Nej, jag tycker bara det är så intressant att beroende på var man växer upp, så att inte bara så familj och sådär, men så hur, alltså i ett annat land hade du kanske valt en helt annan spår. Alltså du vet, så jag tycker det är att, ja, det påverkar så mycket typ. Ja. Men nu blev det en misslyckad fotbollskarriär istället. Man inte så mycket helt med den längden. Exakt. Nej. Så. Exakt så. Ja. Myggan. Ja, tack för senast. Tack, jag verkligen. Skittrevligt. Träffades i fredags. Oväntat trevligt. Låga förväntningar. Så blev det jävligt trevligt. Alltså, det blev en kul kväll. Jag visste ingenting om det istället. Nej, inte jag. Det var kul. Mysigt. Var Axel i lite karaoke-feeling? Ja, nej. Han var på någon par-date, ska jag kalla det för. Mm. Väldigt bestädat. Ja, väldigt bestädat. Det var bara en av er liksom. Ja, jag tror jag... Vad heter stället nu? Restaurang Omaka. Omaka. Ja, jag tror det är Spendrup som äger den. Ölprojekt. Okay. Mm. Liksom. Ja. Det var en rolig överraskning att se dig stå där och DJ i alla fall. Ja, det var roligt. Det var kul. Myggan är fotbollsmorgons spelexpert, DJ, allt möjligt. Han kan allt. Ja, och Myggan för att... Nej, liten och söt. Inga konstigheter. Nej, för jag fuskar rätt mycket, så myglar. Lång historia. Myglar. Ja. Men här är vi. Här är några vi. År senare och livet trillar på. Men trots lite skralare utbud, då, vi ska plocka fram en härlig torsdagstrippel. Det får bli så. Ja. Jag har lite saker ikväll som är kul ju egentligen. Det är både Häcken. Ja. Och sen efter det är det ju faktiskt höjdpunkten för i år nästan. Det är San Marino mot Saint Kitts och Nevis heter det, va? Okay. Mm. Så att det är första chansen San Marino att vinna på 20 år eller någonting. Jaha. Mm. Så att, okay. Det kan vara en kul grej för de puristerna att titta på. Mm. Mycket sådana här groundhoppers som har flygit in till San Marino idag för att se första vinsten. Det är stor. Ja. Vad är det för match? Det är någon form av vänskapsmatch. Så att de har inga vänskapsmatcher i Europa, så de måste ta hit. Mm. Sen Kitts hade ju inget, de la ju på Twitter att de sökte ett resebolag för att komma till Europa. För att okay. De hade inte rest långt innan, så att de visste inte hur man gjorde logistiken för ett lag. För oavsett om de hade valt ett europeiskt motstånd så hade de förlorat det. Precis så, oavsett, ja verkligen. Det finns liksom ingen, nu har de försökt allting med Nations League och grupper och sånt. Ja. De gör ju knappt mål. Ja. Finns det några odds inför den matchen? Ja, det gör det verkligen. Ja. Konstigt nog samlar in favoriter. Mm. Trots att de andra har varit med i Gold Cup och gjort det rätt bra. Okay, Men också har jag lite inside info på att deras målis och andra målis la jag av efter Nations League-kollet. Så det är en ny målis i San Marino. Okej, okay, spännande. Då måste man ju verkligen... Ja, kommer ihåg, jag vet inte vilket år det var. Det kanske någon Fabian person kan. Sverige San Marino, när vi möttes, var ju två självmål. Det var ju två tvillingbrorsor som gjorde dem. Det tror jag är enda gången hänt i fotbollssammanhang. Två bröder ut självmål samma match. Det här är ju också myggare när jag ska ha inside på San Marinos keeper. Ja, men jag sitter och slösar bort min dyrbara tid på att googla i 4 timmar. Fast det är kul info, det här tycker jag var det roligaste sagt hittills. Ja, tack. Och bättre ska bara bli. Mm. Här har vi torsdagstrippen. Ingen torsdagsjan, men det är måndagsjan kan jag gärna, det gillar jag. Okej. Polen, Estland. Polen, det här är ju någon form av playoff. De möts ju då i en match. Och sen möter de en vinnare på tisdag. Mm. Så att det är inget dubbelmöte, utan det är vinnande försvinnande som gäller. Jag tror att Polen ser det som en riktig gudlott att få Estland i första matchen. De kommer nog ösa på hemma här. Mm. Inför, jag tror att Polen möter vinna mellan Wales och Finland, va? I sitt träd. Okej. Okay. Ja, de har en ganska tuff match som kommer, så att säga. Så att jag tror de kommer göra mycket mål. Och Lewandowski var ju i strålande form i helgen i söndags mot Atletico också. Det var han. Så över 2,5 mål. Israel och Island spelas som de israeliska laget spelar alltid nu för tiden på den Puskas stadion i Ungern. Mm. Och så är ju landslaget också. De har kryssat 4 gånger i rad, de här lagen. Och Island är riktig underdog, vilket jag inte förstår. Så vi tar plus 0,5, så vi kan reda oss mot ett kryss också. Och sist men inte minst så är det Ukraina mot klappusla Bosnien. De är riktigt, riktigt dåliga. Och okay. Ukraina var ju jättebra i kvalet. Det var ju den här England-Italien-gruppen. Där de faktiskt bara förlorade en match, vilket är ändå inte vidare. Så jag tycker att det också är ett väldigt skevt odds att få pengarna på Ukraina där. Bosnien har inte liksom växat upp efter det här generationsbytet. Mm. Så att jag tycker det är jättefint tippel. 6,67 blir ett bra total odds. Ja, verkligen.
Hur gick det senast de möttes? Bosnien, Ukraina. Mm. Nej, det vet jag nog inte på rak arm. De var inte samma grupp eller sånt. Utan det var nog ett tag sedan tyvärr. Mm. Mm. Men Israel, de har kört på den inhemska ligan nu, fast de kör i Ungern bara. Lite samma lösning som Ukraina. Ja, jag tror det. Ja. Jag får för mig att det är så i alla fall. Mm. För att de här, alla Europa League-matcher sånt var ju också i Ungern på Porska stadion. Så att det verkar ha någon bas för fotbollen. Ja. Men jag tycker också att neutralt plan gör ett mycket där i den matchen. Mm. Jag tror att det hade varit i Tel Aviv eller någonting. Jag tänker mig att det finns ett jobbigare för Island kommer dit. Ja, ja, exakt. Men det här känns mycket mer öppet helt plötsligt. Mm. Och Island har ju lite så här, de har lite kupprutin efter de här sista 10 åren. Mm. Varför inte? Liksom. Mm. Vilket spel av de här tre då känner du dig liksom tryggast i? Eller? Nästan Ukraina skulle jag säga. Okay. Trots att då kanske att krysset, givet det är utslagsmatch, är ju någon kanske borde ha med. Ja. Jag tycker Ukraina är ett jättebra landslag. Jag tycker de är liksom snäppet under Italien bara, det är ju inte stor skillnad. Och Bosnien är så pass mycket sämre, så att jag tycker det är ett bra spel. Sen så tror jag verkligen på Polen Estland. Alltså om inte någonting går väldigt fel så borde det ju bara rasta till och rätt ordentligt. Ja. Estland, jättejobbigt för dem att behöva spela för att de måste gärna göra mål här förr eller senare. Ja. Och det tror jag är jättejobbigt för dem att spela på det sättet. De är inte vana vid det. De ska ju bara kryssa igen. Jag tänker med bosniska landslaget, visst har det varit lite, nu är det kanske pratat i nattmössa nu, men lite bråk också med en spelarförbund att inte alla har varit med. Nej, exakt. Ahmedhodzic, var han med senaste samlingen? Har han varit del av det? Jag tror att han hoppade av någon samling i höstas, men också var det konstigt nog så vann de ju då plötsligt mot något ganska bra lag under bråket. Så det var också så här, man gick emot dem och trodde att det skulle vara så vann de hemma någon större match. Det är Ahmedhodzic som är problemet. Då såg Turkiet hemma, tror jag. Just det. Mm. Väldigt oväntat. Så att det var ju... Ja. Det är väl folk som är vana vid lite intern chaps, så det funkar bra ändå så att säga. Ja. Men i alla fall tror jag verkligen det borde vara klassskillnad, tycker jag. 6-67. Ja. Sjunga pengar då. Men du hade väl en tanke kring Häckens match ikväll också? Ja, jag hade att göra mål. Ja. Det var bra. Det var nästan 1,68 tror jag var i odds att Häcken gör mål. Och det är jag övertygad om att de gör. För framåt är de jättebra. Sen kan det bli lite mål i baken också kanske. Det är alltså Häcken PSG ikväll då, i Champions League. Och det är där vi ska ju prata med Mark Linsen klockan 9 och fråga lite där. Men de verkar ju ändå ha en plan för att kunna hantera PSG. Mm. Så såg vi Häcken i gruppspelet. De behöver inte rädds. Det finns ingen anledning för dem att vara rädda för PSG, tycker jag. Nej. Det är ju verkligen så här, en ganska öppen match. De hade Chelsea, de hade Real Madrid och Paris FC också i gruppen. Mm. Och de lyckas ändå komma två där och göra bra matcher rakt igenom. Ja, exakt. Och Paris FC och PSG är ju hyfsat lika i ligan. Mm. PSG är lite över där. Mm. Har PSG tappat all sin så stjärnglans, typ? Nej, skulle jag inte... Har de kvar någon så stor spel? Ja, men precis. Men nu, på här sidan? Ja. Precis, ja, för nu pratar vi damernas kämpa. Ja. Men på här sidan, de har ju tappat mycket på här sidan också. Nu är Mbappé ju typ den stora stjärnan kvar där. Så att de har ju verkligen... Heter alla lag samma? Alltså på här- och damsidan? Oftast va? Oftast. Hur vet man då? Eller ni vet, jag har förstått att ni vet. Ja. Men hur vet man då vad man pratar om? Ja. Mm. Ja, det är bra. Det är bra. Det är väldigt bra fråga. Vara tydligare också. Ja, verkligen. Det är en jättebra fråga. Det är ett litet D ofta i instruktionstecken. På såna här score-appar. Mm. Fattar. Ja. Men är det här damer? Det här. Så ni bytte bara så Häcken. Ja, det var jag som från ingenstans bara bytte till Champions League. Jag hade någon tanke på det, att ta med det i början av matchen. Sen så drog jag mig ut det. Så var det. Mm. Mitt fel som gjorde lite konfunderat. Men det är en bra fråga. För det... Jag frågar för lyssnarna, så jag visste. Men inte för lyssnarna, så att de vet. Det är damer det handlar om. Det är en viktig roll att ta. Absolut. Van som liksom journalist. Att ställa de liksom frågorna som man redan vet. Precis. Och frågan var ju om damernas stjärnglans. Men PSG också några viktiga spelare som de lämnar hemma. Som de inte kom med. Ja. Så att det finns ändå goda förutsättningar för Häcken. Så det kan man ju väl addera som ett lite extra spel i alla fall. Det som tar emot är kanske uppehållet för Häcken då, så att säga. Men jag tyckte ändå att mål var ett bra spel. Ja. Att Häcken lite i säsong på samma sätt som alla dagen är. Men det blir kul att se ikväll. Sagt var det 2 supermatcher ikväll. Hoppas jag fler tittar på än vanligt. Jag tror jag pyser innan. För jag tror det saknas hörlur. Okej, så gör det. Tack så mycket. Tack för idag. Kul att se dig igen. Hej då. Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB, åldersgräns 18 år, och om man upplever problem i sitt spelande, då finns stödlinjen.se. Nu så ska vi ta oss till...
till en annan Portugal, lång man. Tror jag. Mm. En annan lång man, ja precis. Livet stannar upp, inte riktigt kanske, under dessa deppiga landslagsveckor. Då måste vi göra vårt bästa för att sätta färg på dem. Och det är precis vad vi ska göra nu med den enda landslagsreporten som finns där ute. Vi pratar självklart om TV4 och fotbollskanalens stjärna Olof Lund. Välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon, Olof. Tack så mycket. Hur är landslagssamlingen än så länge, om du ska berätta lite svepande? Ja, dels är det härligt att vara i Porto och Portugal, lite bättre väder än i Stockholm, och det hade kanske varit svårt för landslaget att träna på Friends Arena direkt efter cupmatchen. Jag gissar att det är därför de har valt att lägga uppladdningen här. De stannar faktiskt och tränar här, de som inte spelar tränar här på fredagen innan man flyger tillbaka till Stockholm. Sen är det ju, det är klart att det ändå är spännande att se under ny förbundskapten Jon, som vi nu lärt oss att han ska heta, eller Jon Dahl Tomasson. Han vill ju sätta en helt annan prägel på. Alltså om han ger, han säger, han ska genomföra, så är det ju mer eller mindre en revolution spelmässigt. Och vi såg ju alla hur Janne Andersson försökte testa och få till det lite mer offensiva, ska jag säga. Så att den där hemska Nations League-samlingen i juni 2022, när det var fyra matcher på 11 dagar, 17 återbud och något sånt, var inte lätt att testa. Men på något sätt lirade det ju inte riktigt. Och nu ska vi se om det går att spela framåtlutad fotboll som Jon Dahl Tomasson. Offensiv fotboll, så vi inte somnar i sofforna. Mm. Vad är de stora skillnaderna mellan en Jon-samling och en Janne-samling så här långt? En slängt små skillnader får man säga. Jon Dahl Tomasson kör väl lite av en charmoffensiv. Sen kan man väl misstänka att de som styr pressdelen, Petra Troén som ju kom från Sportbladet här om åren, och Ester Kristiansson som varit på förbundet sedan 80-talet, de verkar köra på i samma modell som det var under Janne Andersson. Vi får lika många spelare och samma upplägg med presskonferenser. Och Jon kom till och med ut lite för träningen igår, där han ju pratade lite om träningen, att Hugo Larsson hade åkt hem, och att så berättade han ju också att Victor Nilsson Lindelöf hade blivit utsedd till lagkapten. Så att på det sättet är det väl inga större skillnader. Däremot är det ju ovanligt med en tränare som kanske inte vill prata om formationer alls. Han vill liksom inte sätta några tecken. Det är klart att han ändå visar det för spelarna, för att hans assistent Remi var ju ett blädderblock på plan. Det var ju en speciell träning där de mest gick omkring i måndags. Den enda träning vi fått se. Och det påminner mig om Vigo. Jag var med när Tommy Söderberg, Lars Lagerbäck tog över landslaget och hade en träning inte så långt härifrån, faktiskt en och en halv timme norrut i spanska Vigo, där ju sen man åkte bryt mot Spanien. Och på något sätt var det som att relationen mellan Tommy Söderberg, Lars Lagerbäck och medierna aldrig riktigt hämtade sig efter den kölhalningen där. Men även där hade man så en liksom väldigt teoretisk träning. Mm. Har du fått någon, eller vad har du fått för bild av Jon än så länge av det du har tagit del av? Dels den här presskonferensen där du, han med och blev markerad av honom när han klev upp och ställde sig bredvid dig. Vad har du för känsla kring Jon Dahl Tomasson än så länge, Olof? Att han är otroligt glad och stolt över att ha fått det här jobbet, tycker att det är en otrolig möjlighet. Han verkar verkligen, på något sätt känner jag att det kan man liksom inte spela. Det har ju varit tre presskonferenser, dels när han blev presenterad, dels när han tog truppen och dels sen här. Så att han verkar genuint glad och liksom lycklig över den här chansen. Sen är han väl lite mer på en charmoffensiv, vi som har bakat honom i Malmö. Åtminstone några av dem utifrån upplevde att han kanske inte alltid var han är rätt tuff även mot oss i media. Och jag läste en krönika av Sydsvenskans Max Wiman som är bevakad Malmö FF, som påstår att han aldrig hade sett ett drag av arrogans i Jon Dahl Tomasson, och det håller jag med om. Men sen har ju inte jag varit på lika många träningar och så. Han kanske behandlade MFFs hustidning på annat sätt än oss utomstående medier. Det vet jag inte. Men
det är väl en stora skillnad att Jon är så otroligt charmig och trevlig på det sättet. Sen svarar nästan inte på några frågor. Om man går tillbaka och lyssnar på den presskonferens som var häromdagen när man frågar om formationer, eller Johan Flink i Aftonbladet frågade om Bosse Johansson som gav honom hans debut och pratade mest till Jon om sig själv, eller när Therese Strömberg pratade om hur ska du få ihop Gyökeres och Isak och spela ihop, då är det mer liksom players, two great players, alltså han svarar inte på nej. Om det är någon slags nervositet eller taktik eller något sånt, det tycker jag är lite svårt att veta, men han är, det är glatt humör, det måste man säga. Danskt glatt humör. Låter väldigt medietränat av honom annars. Det känns väldigt slipad. Ja. Nej, det håller jag med dig om. Samtidigt, han var noll medietränad i Malmö på det sättet att han var tydlig med. Han la ju sig i Malmö vem som skulle göra press och vem som inte skulle göra press. Alltså min bild av hur det var i Malmö under tiden med Jondal var ju att alla var rädda för honom. Alltså... rädda respekt. Han var liksom stenhård, tuff. Han tog över efter Ove Rössler. Han var lite i Ove Rössler-skolan. Han ställde hårda krav på hela organisationen. Det är jag rätt övertygad om att han kommer göra på förbundet också. Det tog väldigt lång tid innan vi fick mediaprogrammet, och det förstod jag var för att man ville stämma av tider med honom. För det är ju rätt svårt att ta sig till Porto om man då skulle flyga måndag morgon, så hörde man, brukar man ju göra så att ja, men vi kan tidigast vara där 12.00 om man tar tidigt flygsätt. Måste vi åka söndag så man inte missar första presskonferensen. Ja, då gick det inte att lämna något besked kring det, för att ja, man anar att Jon finns i bakgrund. Mm. Men så alltså ryktas det om då att det är Elanga, Isak, Dejan och Gyökeres på topp. Och att du pratade om det här att det ska vara revolutionerande nu landslagstid och väldigt offensiv fotboll. Nu har inte fått se så mycket, men återigen av det du har tagit del av. Tror du att det är dit vi är på väg? Ja. Alltså det var en sak, och det är ju inget som ryktas, utan vi var ju på den träningen och såg den upp. Ja, men bara så att jag klarlägger liksom, för att det är inget som har läckt ut från det tidigare, utan då var det liksom en viss elva, och det var Mattias Svanberg och Linus Wahlqvist på två år, när det var 4-2-3-1. Men jag menar, Linus Wahlqvist Egnell hoppade väl in där för att Jens Kruse var för senare, Hugo Larsson kunde inte träna, nu har Hugo Larsson åkt hem. Mm. Så om man skulle liksom se hur de ställde upp, så är det väl i så fall Robin Olsson i mål och Emil Holm, Hien, Nilsson Lindelöf, Ludde Augustinsson, och så då Svanberg, Kaju, och så Dejan till höger, Isak som tia, Elanga till vänster och Gyökeres på topp. Och det är ju intressant, dels för att man liksom, man är inte van att se Emil Forsberg i andra laget. Nej. Och det var också märkbart att, och man, eftersom man nu letar efter små grejer, så var det ju också märkbart att han inte var utsedd till vicekapten längre, utan det fanns en lagkapten, Victor Nilsson Lindelöf, och sen ska han utse ett råd av spelare, både unga och äldre. Under Jan Anderssons tid så var det ju Emil Forsberg och Albin Ekdal som var vicekapten och till Victor Nilsson Lindelöf. Så att, han hade ju väldigt enkelt kunnat säga att Emil kommer ingå i det rådet. Det gjorde han inte. Vad det betyder. Vi letar ju små saker, för att han är ju själva också, eftersom allting är helt nytt. Mm. Men Olof, din dokumentär, Arvet efter Qatar-VM, tänker att vi ska prata lite om också. Till att börja med bara, den finns att se på TV4 Play för alla som undrar var man hittar den. Hur skulle du beskriva den? Att jag var nyfiken att åka tillbaka till Qatar ett år efter VM och se vad som hade hänt. Det lovades ju ändå grejer. FIFA skulle skänka en del pengar. Man menade att liksom de reformerna, FIFA sa ju också att de här reformerna Qatar genomfört liksom inför VM, de kommer tjäna migrantarbetarna väl efter VM. Så jag ville liksom åka tillbaka och se vad som hade hänt åt arenan 974, som de flesta som kollat VM säkert minns, som är byggd på containrar, skulle man ju riva direkt efter Brasilien hade slagit Sydkorea med 4-1. Och sen visade sig, det kunde man ju kanske misstänka, att ingen har gjort någonting med arena 974, och det har blivit sämre för migrantarbetare. Jag träffade migrantarbetare Ashraf som, ja, men det är en rätt deppig bild som man målar. Så att, ja, men för alla som är intresserade av det, jag tycker det dog så mycket efter liksom vi hade bevakat det. Då vill jag ju säga att alla bevakade det på ett sätt som var, ja,
Det var ju ett kontroversiellt mästerskap. Men sen släppte alla det. Och när jag landade där så var det Henrik von Eckermann var där och hämtade 50 000 euro svensk värdsätta i dressyr. Och Sara Sjöström skulle komma dit. Och jag menar Dagens Nyheter, en tidning som tyckte att vi skulle lämna tillbaka våra fotbolls-VM-rättigheter tillsammans med SVT ungefär. Var ju där och bevakade Sara Sjöström på plats, hennes tre guld. Jag såg inte att den ställde en enda fråga till Sara Sjöström om att tävla i Qatar. Så att därför, det är den typen av saker som jag undersöker och sen drar paralleller till i Gaza, där det är ju många i arabvärlden som inte förstår. Ja, men de tycker att vi gycklar dels med Qatar, vi köper deras gas, men vi kritiserar deras VM. Och nu är vi Ryssland, Ukraina, där agerade vi tydligt, visade solidaritet med Ukraina och kastade ut Ryssland. Nu är det väldigt tyst. Jag skrev faktiskt en krönika om det igår på vår fotbollskanal om hur tyst det är i fotbollens värld. Och det gällde både efter 7 oktober när Hamas gick in i Israel, så sa ju inte fotbollsrörelsen någonting. Och man säger ju ingenting nu. Vi är ju så vana vid att fotbollen tar solidaritetiska beslut. Så det var, jag ville belysa det, så att jag rekommenderar verkligen alla som är intresserade av den här frågan att gå in på TV4 Play och se den. Du får gärna mejla mig efteråt. Det är alltid kul att höra vad folk tycker. Mm. Man förstår ju nu liksom, när man ser och hör dig prata liksom, hur viktigt det är att åka tillbaka och liksom granska igen och kika, för att det är också många löften kopplat inför VM som man nu kan följa upp lite, så där vi är inne på. Alltså det var löften om ett klimatneutralt VM till exempel, och för att man då ska återanvända arenor. Om det inte görs så är det ytterligare lögner som liksom avslöjas kopplat till den här till det här mästerskapet. Mm. Kände de igen dig när du kom ner? Hur blev du mottagen? Jag kände ju han Paul. Jag söker ju dels en av VM-arrangörerna som ju lovade mig en intervju redan 2021. Eller han som är allra högsta chef. Då intervjuade jag han som var nummer 2. Men han som var nummer 1, han lovade mig en intervju, Hassan Al-Tawadi, 2021, och så blev det inte. Och sen så lovade, kom han faktiskt fram på VM-premiären, Ecuador, Qatar, skakade hand och sa att han, I promised you an interview, och skulle jag få en intervju under VM, och så fick jag aldrig det, och nu jagade hans presskille Paul. Det är med, men jag får ingen intervju nu heller. Men däremot var det fascinerande när jag ringde idrottsministern, för jag ville hanga av en presskonferens för lokala journalister, för det var ett asiatiskt mästerskap i fotboll där när vi var där också. Och då frågade de, vad har du för telefonnummer? Och så gav jag dem min mobilnummer, och då hade jag presenterat mig som Olof Lund, och då säger hon i, som jag ringde till, ja, Carl, exakt. Och att de ändå har allting inloggat och klart. Så att jag vet inte om de kände igen en, men de har i varje fall lite koll på en. Ja. Men skulle du säga att trots medvetenheten som finns kring det som sker i Qatar, snacket inför, skulle du säga att sportswashingen är lyckad? Ja, det skulle jag säga. Och den snurrar ju på för fullt. Alltså, bara det när vi kom dit, som jag sa, Henrik von Eckermann är där. Det är ju ingen diskussion om att det härliga ridgänget som tog OS-guld i Tokyo, att de är i Saudi och Qatar med jämna mellanrum. Och det är ju massa idrottar. Och sen får man ju bredda det också. Ska vi ställa mer krav på dem än att vi handlar med Qatar? Nej, det ska vi naturligtvis inte. Men jag tycker det är intressant att det bara rullar vidare på något sätt. Att tvättmaskinen snurrar för fullt, och vi har vänt vår blick mot något annat, och därför tyckte jag att åka tillbaka. Hur viktigt skulle du säga att Lise Klaveness roll i det här är? För det känns som att hon är ensam kvinna i stort sett i en värld av män och står och kämpar för det här, och hon får inte så mycket hör kanske, men hur viktig skulle du säga att hennes roll är? Ja, men hon är ju viktig för att hon blir en symbol för att våga gå mot något annat. Att hon säljde upp i ett val till UEFA:s exekutivkommitté förra året, och inte på ett kvinnomandat. Alltså man kan ju skratta åt detta. Men UEFA då 2023 hade 20 medlemmar i sin högsta exekutiva ledning, och en plats var inkvoterad kvinnor. Så hade det varit 20 män. Nu var det 19-1. Nu ändrade man i år så att det från 2025 är 2 inkvoterade kvinnor. Men det säger ju allt om liksom UEFA, hur allvarligt tar de på damfotboll, tror jag.
och att man liksom inte vill driva detta. Och det är klart att Lisa Klaveness som kommer in och pekar på alla de här sakerna. Hon blir ju den som pekar på kejsaren utan kläder. Och det är ju nyttigt. Sen blir hon ju jävligt jobbig för många. Och många tycker att hon är jobbig. Men hon vågar, hon och Norska förbundet vågar göra något. Jag tycker de skänkte till exempel 1 miljon häromdagen till civila offer på Gaza för att hjälpa dem. Alltså de vågar göra sådana. Man kan ju tycka att det vore inte kontroversiellt att hjälpa civila som hamnar i kläm. Men på något sätt har det blivit en politisk fråga. Och hon vågar ju gå in i alla dessa områden. Hon åkte ju till i november och bara för att belysa hur svårt det är för media att göra detta. Då ville norska TV2 följa med och filma, men då fick de inte inresetillstånd av Qatar. Därför att Qatar vill ju inte ha den här uppmärksamheten. Så de enda som var där, vad jag vet, var norska Josima, den tidningen. Och då vände hon sig till massa förbund, inklusive det som Fredrik Reinfeldt och Andrea Möllerberg. De tackar nej till att följa med. Danmarks generalsekreterare hängde med, så all heder till honom. Men Lise Klaveness vågar ju utmana de sittande modellerna. Och det måste vi... Jag fattar att folk tycker att hon kan vara jobbig eller liknande. Men vi behöver sådana i en konform värld som fotbollsvärlden. Mm. Jag tänker det på temat Reinfeldt och Möllerberg. Det var ju årsmöte för SvFF i helgen där. Vad ser du de stora takeawaysen därifrån? Det kommer bland annat löfte från förbundets sida att opinionsbilda ännu mer kring då anläggningsfrågan framförallt, eller planbristen. Ja, jag var där. Det som var intressant var väl att Fredrik Reinfeldt höll något slags linjetal inför det här. Han pratar ändringens vindar och det får man acceptera. Han lyfter upp allt från liksom att vi har nu först en utländsk förbundskapten för herrlandslaget. Att vi har en kvinna på en av de två stora posterna i Andrea Möllerberg. Också att man sparar pengar. Fotbollsförbundet, han var noga med att punktera. Detta är ingen skuld på de företrädarna. Karl-Erik Nilsson satt ju i lokalen för ordförande. Det är ingen skuld på dem, men vi behöver, ibland blir det så att bara strömmar in mer och mer pengar, att man bara lägger på kostnader. Vi behöver se över detta, vi skär ner kostnader. Så det var väl det som stod ut. Sen var det en diskussion om Göteborgsmotionen. Ni vet, den där att man ville ta av svenska livfotbolls pengar och dela upp till bredden. Och där kan man ju säga att kompromissen som alla gick på var att klubbarna ska få istället för 120 miljoner om året, alltså de klubbarna neråt i systemet, så får 12 miljoner och svensk elitfotboll. Så att det blev ju någonting, men det blev ju kanske inte jättemycket. Så att, och sen var det ju den här, det var en motion från Stockholms fotbollsförbund att fotbollsförbundet borde skaffa en fond för att man ska kunna söka pengar för att driva liksom lobbya mot kring anläggningsfrågan. Och jag tycker att Patrik Bränning gjorde en bra intervju med Sveriges kommuners, regioners expert på fritid och sport, som ju sköt ner fotbollens liksom anläggningskris, menade han. Jag köper nog inte riktigt honom i storstadsområden, men då hade ju Bränning att Andrea Möllerberg som sa bara att ja, men vi baserar vår kunskap på det av att i Bollstanäs, jag har varit kommunpolitiker och jag har varit 3 år kanslichef på Stockholms fotbollsförbund. Och det tror jag är en miss. Jag tror att man måste skaffa sig mer. Nu fick jag direkt reaktion av Stockholms fotbollsförbund om att efter jag skrev det i inkällningen, att de visst har den här faktan. Men det är ju någonting som gör att fotbollen har idrott är svårt att bli valfrågor, svårt att nå ut med sin information. Där misslyckas man ju lite och där måste man ju bli bättre på lobbyarbete helt enkelt. Man kan ju inte låta en byråkrat stå omotsagd i Aftonbladet, utan där måste man ju fram med fakta och visa att det är en anläggningsbrist och den här slår mot fotbollen på det här och det här sättet. Olof, jag har sett dokumentären. Jag undrar, finns det någonting som är positivt med att det är sportevenemang som hålls i Qatar? Är det något som blir bättre för lokalbefolkningen? För även om migranterna har det svårt, så är det ju också så att befolkningen inte lever fritt, i alla fall inte kvinnorna. Alltså, är det någonting som blir bättre när man ändå får så mycket turister och andra folk från andra länder dit? Ja, det kan man ju hoppas. Det är ju svårt. Jag träffade lite qatarier och de är med i dokumentären. De är väldigt stolta över liksom att man har mer mest och gillar ju det här och så. Och sen är Qatar ett så speciellt land med 300 000 invånare och 2,5 miljoner gästarbetare. Så att det är väl få länder där qatarierna, jag tror att de är fjärde största folkgrupp i sitt eget land. Det är väl rätt ovanligt. Men det är klart att de gillar ju att det här händer. Sen kan man undra
om de satsade sina pengar rätt. Det var ju mellan 2 och 3 tusen miljarder som gick in kring VM. Man byggde fiss och flygplats och massa infrastruktur, och det är väl positivt. Så att det finns för bra saker, men det, för mig är det svårt med migrantarbetarna, och där man ju vet också att de migrantarbetare som är hemma och jobbar familjer, att de har det väldigt svårt. Och nu ska det lyftas över till Saudiarabien, och jag tror att de har 6 eller 7 gånger så mycket migrantarbetare som Qatar, och de behöver bygga massa anläggningar och så. Det är ju naturligtvis en chans också för migrantarbetarna. Det kommer ju trots allt pengar till Nepal och de här länderna för att åka och jobba. Alla hamnar ju inte i kläm. Sen kan jag bara tycka att om man är det rikaste landet i världen per person, eller ett av de rikaste världarna i ett av de rikaste länderna i världen, så hade man ju kunnat betala bättre lön. Man hade ju inte behövt betala skatten. Problemet är väl bara att det är privata företag som stuntar i följa de här reformerna. Det är ju det man förstår. Ja, förlåt. Nej, jag bara undrar, när du var där, både, alltså väl främst när det var VM, men även när det var asiatiska mästerskapen, ser du många kvinnor på arenorna som supportrar? Ja, men mycket kvinnor. Sen är det ju svårt att veta exakt vem som är vem, för det kan man inte kolla. Men rätt mycket kvinnor ser man. När vi var nu på asiatiska mästerskapen var det ju hela familjer som var där. Så det är klart att det är en majoritet män, men det är det ju ofta om man går på fotboll i Sverige också. Mm. Så att det är... De syns i alla fall lite. Vad sa du? De syns i alla fall lite. Det är inte att man inte ser dem alls, liksom. Nej, de syns. Alltså, ja. Absolut. Det känner man, och man känner att det, liksom, det finns en stolthet där över att Qatar, över att vi gör det här. Och jag menar, det är klart att för regionen, alltså många länder i Mellanöstern och Arabvärlden kan återöta över att de hade ett mästerskap, att det gick så bra och att det var välorganiserat, fantastisk fotboll. Och de ser ju, jag menar, är vi 10-15 länder som belyser den här problematiken, så är det väl 190 länder som inte ser den här problematiken, för att de ser det på ett annat sätt. Så att jag förstår att det finns en enorm stolthet, som det var i hela arabvärlden, och dels att Marocko gick så långt, och ja, att man lyckades ordna detta och att man inte är nöjd. Det var ju därför vi ringde idrottsministern, för att han aviserade att ja, men de vill ju ha OS 2036, sommar-OS, och de fortsätter, de har haft 600 evenemang. Det är mer bara att idrotten i den här regionen som en bankomat, det har ju blivit så. Det finns förbi alla de länderna, Bahrain, Förenade Arabemiraten, Qatar, Saudi. Det är ju lite fascinerande, men det är ju precis som handeln. Vi handlar ju med dem, så att, och våra pensionspengar är placerade. Vi ska släppa dig, Olof, men stort tack för att du var med, och den här dokumentären heter som sagt Arvet efter Qatar-VM, och den finns att se på TV4 Play. Hoppas du får en fortsatt trevlig landslagssamling då, hoppas vi att Sverige tar Victoria. Det är Thomasson och lite spelare senare. Bara haka på fotbollskanalen och hänga med vad som händer i eftermiddag. Ja, kan du. Tack så mycket. Tack. Ja. Vi ska ta en kort paus, och när vi är tillbaka då har vi Oskar Månsson och Viktor Asp från Fotboll Stockholm i studion. Icing eller inte icing? Tjenare, hur är läget? Nej. Hallå? I think he's tripping. Ingen fara. Han har bara fått en släng av SHL. Oddset, stolt huvudsponsor till SHL. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Ja. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att panik. Panik på riktigt. Sen att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det? Ja,
Ja, nej men att man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga. Ja. Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Nej. Ja, varmt välkomna tillbaka till Fotbollsmorgon. Vi har fått besök av två otroligt skickliga, till och med prisbelönta journalister. De gräver, de rapporterar och nu producerar de även podcast. De ska alltså börja konkurrera med oss. De kan det mesta om svensk fotboll. Framförallt är de experter på Stockholmsfotbollen. Varmt välkomna till Fotbollsmorgon, Viktor Asp och Oskar Månsson från Fotboll Stockholm. Hej, ska man applådera? Tack. Ja, ska man. Det tycker jag absolut. Så här står det, för de som inte vet Fotboll Stockholm är, kan ni ge en snabb introduktion? Det känner jag, har varit med många gånger i Fotbollsmorgon, men ja, en snabb introduktion till Fotboll Stockholm. Jag är ju ett argt talking head. Vad sa du? Det är mig ni ringer upp, jag är så här, stor, fet skandal. Exakt. Lokaltidning. Och på webben bara, alltså webbtidning. Ja. Mm. Yes, och målet med podcasten är ju slut Fotbollsmorgon. Ja, precis, helt hålla. Det är det. Det är 6 månader. Och det är det vi ska göra upp om här. Vi tog med Axel, som är över 2 meter. Vart tog ni med? Jag är som när spion och portugiserna skissade världen. Men är det alltid de lagen du sa, eller är det alla Stockholmslag som är med i Allsvenskan? Nej, vi har med kirurgisk precision skrivit bort bra med pojkarna. Okej. Okay. Yes. Mm. Ja, lite dåligt samvete där, kanske. Men det är ju de tre stora klubbarna i Stockholm. Och det är ju av intressemässiga skäl. Annars hade vi gärna tagit med Brommapojkarna. De är ju aktuella just nu av lite, för dem, lite tråkiga anledningar än vanligt. De har ju gått från att vara den här klubben som ingen brydde sig så mycket om, kanske. De flesta kanske hade en positiv bild av dem är ganska ljummen, till att de har blivit rätt kontroversiella. Tänker du på var ja, frågan? Ja, och Fredrik Reinfeldt historien där nomineringen kom från dem från allra första början. Mm. Precis, det finns ett starkt motstånd mot var inom svensk fotboll just nu. Men BP har väl varit ganska, hur ska man beskriva det? Att de har ändå, de har kanske inte sagt att var ska införas, men öppna för att driva frågan vidare. Skulle man kunna säga så? Ola Dan har i styrelsen har ju sagt inte för var, men heller inte emot, utan man vill avvänta eller invänta en utredning från SPF. Till skillnad från de tre andra Stockholmsklubbarna i Allsvenskan som säger att man inte vill vänta på någonting, utan man vill vara kategoriskt emot redan nu. Men det grundar sig i att det är medlemsrörelsen eller supportrörelsen som vi inte vill ha var, får man väl säga. Ja, precis. Hur säger man var på engelska? Hur säger de? VAR. Okej, bokstaverade. Exakt. Jag började tänka, men ja, det är väl så man säger. VAR. IPA. Ja, precis. Men upplevs BP lite grann som, alltså, förbundets förlängda arm in i elitfotbollen, skulle vi säga? Det är intressant vilket som är förbundets lag. Ja. Det är en väldigt spännande diskussion. En gång argumenterade jag för att det var Gävle. För att de fick en Europaplats via, just det, via Fair Play-ligan. Ja. Så tänkte jag, per definition måste de vara gynnade. Jag tror de fick det 2 år i rad, nämligen. Nej, det tror jag inte. Jag tror det handlar om enskilda personer i Brommapojkarna som har drivit enskilda frågor. Och eftersom de inte har i närheten av samma medlemsinflytande som många av de stora klubbarna, så har de kunnat köra på helt enkelt. Och de här frågorna har varit inte bara vattendelar utan ganska impopulära helt enkelt. Så jag tror det är det som har hänt. Det jag tror provocerar Stockholmsklubbarna som har de större liksom. Det är väl det här att de förra året, får man säga, upptäckte lite hur svensk fotboll är upplagt med distriktsförbund och sånt. Vilken makt distriktsförbundet har. Och då har det varit någon sorts kampanj i olika delar av Sverige, även i Göteborg, utan Stockholm. Där man har försökt ändå liksom väcka opinion mot var i distriktsförbundet och få med sig förbundet på tåget. Problemet blir då att då vill man ju ha en motpart att resonera kring. Man vill ju ha liksom support till ett annat lag att resonera med, som säger samma sätt som man själv. Eftersom BP har få supportrar. Ja. De supportrar inte tillhör den här supportrörelsen på samma sätt. Nej. Då tror jag att det är där mycket frustrationen kommer ifrån. Mm. Just det. Att,
Här har vi en nyckelpart som inte alls spelar på samma spel. Nej, exakt. Själva, liksom. Och då vet de inte vad de ska göra. Då måste de bojkotta. Ja, ja, precis. Men du nämnde kanske dåligt samvete för att de inte är en del av fotboll Stockholm. Ja, ska vi ta ansvar för det här kanske? Jag tror det. Men hur, när ni skriver om Hammarby, Djurgården och AIK, man vet ju att folk är på er om att så, ah, men nu skriver vi bara om AIK, ni skriver bara om Djurgården, ni skriver bara om Bayern. Och så här, hur jobbar ni för att få den perfekta balansen där? Följer ni upp det med antal artiklar eller hur ser ert arbete ut kring det? Ja, det där är ganska vanligt att det kommer. Jag tänker just när den typen av kritik kommer så blir jag ganska glad. För att det brukar vara tecken på att vi är väldigt bra på en klubb just nu. Mm. Och det irriterar de andra klubbarna, eller en av dem kanske, för att vi skriver mindre om dem för stunden. Annan typ av kritik kan ju ta lite mer ordentligt. Men över tid så är det faktiskt så att det är, ja, det är extremt jämnt. Ja. Vi var lite oroliga för det själva första gången när det här kom. Så tänkte vi att okej, nu måste vi sätta oss och räkna hur många artiklar vi har. Mm. Och om det diffar mycket så hade det ju varit ganska jobbigt. Och sen när vi kikade på det så visade det sig att det var ju... ja, det är ju mer promille än procent. Under de här 6 åren som vi har skrivit så tror jag det är liksom kanske toppen till botten att det skiljer 60 artiklar eller sånt här liksom. Och då är det ju flera tusen artiklar som är skrivet. Så det är väl egentligen det enda svaret vi kan ge på det. Att det skulle vara exakt lika varje vecka, det går inte. Det blir ingen bra journalistik heller då. Vi vill vara väldigt idédrivna. Att när vi hittar intressant idé eller intressant spår så vill vi lägga all tid på det. Mm. Och det är lite det som gör att vi kan sticka ut i vissa frågor också. Att vi tillåter oss själva. Inte minst du, Viktor. Du får mycket tid att gräva i specifika frågor. Och sen ibland träffa och berätta. Vill man liksom bli omskriven? För att det är väl inte bara så hyllningar? Alltså, det är väl inte alltid så positiva saker som skrivs, eller? Nej, be careful what you wish for. Nej, för det mesta tror jag att det är ganska positiv PR. Man tänker inte så mycket i de banorna om en enskild artikel så gynnar klubben eller inte. Nej. Men de allra flesta artiklar vi skriver är ju inte hårda granskningar och konfrontationer med klubbföreträdare. Det är ju liksom kanske en intervju med en nyckelperson i klubben. Eller att man det är ändå mycket vanlig fotbollsrapportering. Ja, mycket, 99% typ. Och, jag brukar mest tänka att om någon tycker att vi skriver för lite om ens eget lag, då är det tecken som du sa på att man är bra. Det var jobbigare om någon skrev, nu skriver vi för mycket om mitt lag. Det är oläsligt. Sluta. Den hade tagit värre. Jag tror det står att vi har ett problem med lite ljud. Så okay. I alla fall kanske jag bara hoppar lite närmare. I värsta fall kanske ni får dela. Och så får vi skicka vidare mikrofonerna. Funkar det nu? Vi får se om vad de säger till mig här. Men det är i alla fall en bra start. Men sen tänker jag mycket också i de granskningar ni gör. Så där är ju också klubbarna alltså, emot mycket offer liksom, vilket de kanske inte alltid se sig som själva, utan man ställer sig själv lite grann i försvarsposition. Då kan det lätt bli sämre PR än vad det hade behövt vara från första början. Men jag tänker, ni är ju absolut en del av liksom, utvecklingen vi ser nu kring att allsvenska klubbar, kanske framförallt storklubbarna, blir ännu mer liksom, bevakade än vad de har varit tidigare. Speciellt med liksom, då, ja, men lite nischade, mer nischade medier som ni... Men har ni märkt under den här tiden som ni har hållit på med Fotboll Stockholm att liksom klubbarnas öppenhet gentemot media har förändrats? Alltså antingen till det bättre eller sämre i takt med den här utvecklingen? Generellt sett så har de blivit mer stängda med tiden. Jag har varit med ganska länge runt Stockholmsfotbollen. Men det handlar också ganska mycket om vilka som styr. Återigen enskilda personer, om man tar Hammarby, de 2 säsongerna som föregick nu, när Martí Cifuentes styrde, då hade de ju stängda träningar. Och det var ju inte bara för oss, det var ju för supportrarna också som hade varit där under alla år. Och det var något litet undantag, men i regel var det stängt. Och det handlar ju mycket om honom. Och nu har Kim Hellberg kommit in och jag var där igår och kikade lite. Satt i solen bland en massa barnvagnar och sådär. Vilket jag tyckte var trevligt, men så det handlar ganska mycket om det individuella, men generellt sett så är det mer stängt. Det kan jag också ha en förståelse för, eftersom som du sa, det är så många fler aktörer som granskar och som rapporterar överhuvudtaget. När jag började var det ju
var ju ofta själv när jag var ute på träningarna. Då jobbade jag på Aftonbladet, så då kanske det var någon konkurrent på kvällstidningen och möjligtvis någon till, men ja, det ser helt annorlunda ut. Men podcasten, ni har poddat tidigare men nu gör ni comeback, och ge oss en liten pitch då, vad är liksom, vad kan man förvänta sig? Berätta om podden. Ja, målet har vi ju redan presenterat. Det är ju en direkt aktion mot fotbollsmål. Exakt. Utöver det då? Ja. Nej, men vi tänker ju att vi har hittat en egen nisch med Fotboll Stockholm och den typen av journalistik som vi gör. Bland annat den senaste granskningen som handlar om svensk elitfotboll och polisen. Om hur svensk elitfotboll gått bakom ryggen på sina medlemsklubbar och föreslagit drastiska förslag om hur man ska jobba med säkerheten på arenan som inte alls var förankrat. Och den typen av granskningar som vi har gjort, vi hoppas väl att det kan flytta in lite i poddformen. Att vi kan ha vårt lilla universum där. Och vi får väl se om vi lyckas med det helt enkelt. Upp till bevis. Och kommer ni ta upp gamla granskningar gjort som typ den om agenter och sådär? Eller är det bara nya? Ja, men det kommer vi säkert göra. För vi fortsätter att granska mycket kring agenter och kriminalitet och liknande saker. Så det är jag ganska säker på att vi kommer återkomma till. Jag gillade det grävet, det var väldigt intressant. Tack. Jag bara reagerade på... Alltså dels att jag tycker det är så töntigt med killar och klockor. Alltså det känns som en sån tjej, jag skiter totalt i det, så det är verkligen en sån grej som killar gör för andra killar typ. Men, och sen också hur det känns som att, på tal om det vi pratade med i Olof och handel och sådär, att det bara känns som att fotbollsspelare är handelsvaror typ. Nästan som att en agent, min bild då, efter jag har läst grävet, att det är typ så en agent i samråd liksom med ett stort fotbollslag säger, kan ni typ lyfta den här personen, för sen kan vi sälja den, så tjänar vi båda på det. Och så handlar det liksom inte om fotbollen eller kärleken till fotbollen, utan det är bara så här, de blir handelsvaror typ. Alltså, och för att tvätta pengar också. Alltså det känns bara så tragiskt. Ja, det är ju en chockerande bild som vi, vad tog det egentligen? Det tog väl ett år och ganska hela den här historien. Halvår tror jag med det. Okej, okay. Ja. Ja. Du jobbar lite snabbare än mig. Nej, men vi fick ju tips om de här sakerna ganska tidigt. Och oftast när man får tips som är spektakulära så ligger det ju ofta någonting i dem, men de stämmer inte fullt ut när man väl kikar på dem. I det här fallet visade det sig att det inte bara stämde, utan det var värre än vi trodde. Och den granskningen handlar ju om hur Universal dels har kopplingar till organiserad kriminalitet, men också hade en slags total entreprenad i AIK där de styrde mycket av hur de styrde ganska mycket inom akademin, hur spelare flyttades mellan lag, vilka spelare som fick chansen i A-laget. Om man går tillbaka, om man går till de yngre åldrarna, så representerar de många av de här unga spelarna innan man fick vara agent, alltså innan man fyller 15, och man jobbar med olika påtryckningsmedel där, och man har ett våldskapital i ryggen med allt vad det innebär. Och sen på andra sidan, när man gjort det här, så kunde man också styra ganska mycket av AIKs transferarbete. Alltså man kunde styra ganska mycket när klubben skulle sälja och till vem. Och för det kunde man ta ganska många miljoner betalt på de här största affärerna. Mm. Och det var på spelare som är AIK-spelare från början. Alltså som klubben har fostrat från allra första stund. Och det är ju en... hade man berättat det innan, så hade det varit liksom en chockerande bild för mig. Är det unikt för AIK, eller har ni granskat andra klubbar och kan se liknande beteende? Ja, vad det gäller Universal så finns de ju i andra klubbar. De är ju en stor aktör, helt enkelt. Just den här typen av infiltration har vi inte sett i någon stor klubb tidigare. Nej. Och det ska ju nämnas nu att AIK gör ju upp med den här saken.
efter vår granskning och efter en egen utredning som de gjorde med en säkerhetsfirma. Ja, för er granskning stod att de gjorde det utåt, men sen kunde du se att det ändå fanns kontakter som pågick under ytan typ. Men nu är det även det håller på att försvinna, eller? Det skulle jag nog säga. Mm. Det fanns väl en övergångsperiod, kan vi väl kalla det. Yeah. Men nej, problematiken finns i andra klubbar också. Mm. Som sagt, inte alls i den här utsträckningen i några större klubbar i vart fall, vad vi känner till. Men det isolerar sig heller inte till den här agenturen. Nej. Men, det finns flera agenturer som har kopplingar till kriminalitet på olika sätt. Mm. Vi ska lyssna på ett utdrag från podden. För ni träffade ju Fredrik Söderberg, AIKs vd-klubbdirektör, under den allsvenska upptaktsträffen. Och den intervjun kan man då höra i det senaste avsnittet av Fotboll Stockholms podcast. Och där är ämnet då den övergripande diskussionen om supportrar, avstängningar, bengaler med mera. Och i klippet så kommer vi då få höra vad Fredrik tycker och tänker om att Per Engström då på Nationella operativa avdelningen sagt att klubbarna vet vilka det är som begår ordningsstörningar inne på arenorna. Så jag vet inte om ni har några hörlurar där, men annars får vi lyssna, för ni har ju gjort den här så att ni kanske vet vad som sägs. Jo, jag kan dela på så vi tar och lyssnar helt enkelt. Minns ingenting. Okej. Okay. Skälet till att jag ställer de här frågorna och tar över samtalet nu är för att vi nyss såg en paneldiskussion där bland annat Per Engström från Nationella operativa avdelningen var med, och han sa bland annat att klubbarna vet om vilka det är som maskerar sig. Det har han tidigare sagt i media och det slår jag fast vid nu också. Ja. Så det är det jag undrar lite kring. Nej, jag vet inte om vilka som maskerar sig. Hur reagerar du på det då? Att Per Engström säger att... Jag blir lite trött faktiskt. Alltså, vi har en exkluderingsstrategi. Vi har ett tillträdesförbud som polisen kan använda sig av. För det första så är tillträdesförbudet mycket mer effektivt om man ska titta på exkluderingsstrategin än vad en arrangörsavstängning är. Därför att det är ett lagkrav. Polisen har allt utredningsmaterial. Det vill säga, de har möjlighet till kamerabilder. De har möjlighet till identifikation. Klubbarna skulle kunna definitivt vara behjälpliga, men har inte möjlighet till utredningsmaterialet. Och det här vet ju Noah om. Det är ju en diskussion till och med. Jag är lite trött på argumentationen. Att klubbarna sitter och vet vilka som alltså man ska säga, polisen sitter på alla resurser för att utreda. Ja, vad ska man säga om det här? Alltså exkluderingsstrategin, hur väl har den fungerat, upplever ni? Oj, det vet man väl kanske inte än. Alltså det är en femårsplan som Polismyndigheten har presenterat då. Mm. Vi är inne på, det här blir väl år 3 eller 2. Mm. Okej. Jag kan ju tycka att när man ska utvärdera exkluderingsstrategin, då är det märkligt att göra det innan de här 5 åren har gått. Mm. För det märker man ju att polisen vill göra lite SF också. Man vill lägga in nya saker i exkluderingsstrategin. Det var det vi kunde avslöja. Om man är inte nöjd med hur det har funkat. Man tycker att klubben har tillräckligt mycket ansvar. Men jag kan ju någonstans känna att vi har en 5-årsplan i svensk fotboll. Eftersom de tidigare liksom stora planerna mot ordningsstörningar, då tänker jag slå på polisen och villkorstrappen, funkar så dåligt. Mm. Så tycker jag att det vore en bra idé om man bara låter de här 5 åren gå. Se vad det ger. För även om situationen är drastisk så har vi faktiskt trots allt väldigt höga trygghetssiffror. Vi har väldigt höga publiksiffror. Mm. Vissa typer av ordningsstörningar, exempelvis bangers och putring, går ju faktiskt ner i polisens egen uppskattning. Så man kan ju någonstans, eller jag tycker ju att situationen är såklart inte bra på alla sätt. Men den är inte så illa vi måste kasta ut barnen med badvattnet. Och då tror jag det är bra att låta de här 5 åren gå och sen göra summeringen. Mm. Vad är argumentet mot att inte låta hela den här perioden gå egentligen? Nej, det vet jag inte. Nej. Alltså jag tror att det är lite, jag tror någonstans så här, personer som brinner för säkerhet på fotbollsarenor känner väldigt, väldigt starkt för den saken och tycker att det är väldigt obehagligt när de upplever att det kommer nya beteenden och nya normer i supportkulturen som man inte känner, som man inte känner till tidigare och som man inte kan resonera med liksom. Mm. När det är plötsligt så att hundratals människor vill använda sig av utskjutande på teknik som helst för svensk fotboll, då tycker man att det är, man vet inte hur man ska hantera det. Man reagerar nog känslomässigt. Den här presentationen som vi ser nu. Ja, vad är det vi ser här? Det här är en presentation som SEFs säkerhetsansvariga Per Eliasson som skickade till polischefen Per Engström på Nationella operativa avdelningen. Per Engström är då den polis som har störst ansvar för idrottsfrågor i hela Sverige. Och den här presentationen, vi kommer ju gå in på vad den innehåller sen. Men den, man kan börja säga att den gjordes ju några dagar
i sin ursprungliga form. Efter matcherna mellan IFK Göteborg och AIK. Och Malmö FF och IFK Elfsborg i slutet av Allsvenskan. Som var ju väldigt dramatiska säkerhetsmässigt. Mm. Och det har Säf sagt i efterhand att ja, det är möjligt att de reagerade lite väl liksom, känslomässigt och impulsivt. Och det tror jag förklarar lite det. Att man vill ifrågasätta. Man kanske blir ifrågasätta det nu för man reagerar känslomässigt på en jobbig säsong. Ja. Och vad är det de vill säga här då? Eller vad, hur ska man tolka det här? Det är väl det som är grejen här egentligen. För att detta skickades alltså från svensk elitfotboll utan klubbarnas vetskap. Ja. Det var ju det som vi fick ju loss det här mejlet. Eftersom det var en offentlig handling eftersom det gått till en myndighetsperson. Och då såg vi den här presentationen. Och det som var vår stora nyhet var ju att ett, att den här presentationen hade skickats. Och att den innehöll en helt annan typ av förslag än det som han har enats om i fotbollen. Alltså hela vägen upp till Fredrik Reinfeldt som står och pratar om att nu är det exkluderingsstrategin som gäller. Nu ska vi identifiera och lagföra individer och inte hålla på med de här svepande kollektiva åtgärderna. Och sen kommer ett förslag, ett hemligt förslag då, som går tvärt emot. Så det var ju den ena grejen i det. Och den andra grejen var ju som sagt att det skickades utan klubbarnas vetskap. Och sen så efter det blev det ju en liten krishanteringshistoria hos svensk elitfotboll. Inte minst, det väckte väldigt starka känslor. Vi gjorde ett avslöjande lite tidigare också om att det fanns en konflikt kring det som vi ser här om att bryta matchen. Mm. Det var en intern konflikt i SEF. Man diskuterade i flera månader och Victor gjorde en granskning på den saken, vilket också dementerades först, att det har vi inte alls pratat om. Och då är det lite tolkningsfråga här då. Alltså hur ska man tolka det här, den här presentationen som vi ser? För det som svensk elitfotboll ska man läsa det säger. På radiolyssnarna? Jag tänkte att jag skulle göra det. Men ja, precis. För det de säger i vart fall, när vi har inte alls föreslagit tömda läktar, och det är absolut sista, och det finns ingenting som är nytt i det här, och detta har ingenting med något annat att göra än exkluderingsstrategin. Då får man ju tolka lite själv, för vi har tagit ut vissa slides ur den här presentationen. Ja, om vi kan backa då till den förra där, Oliver, där det står att vi har haft många chanser att agera i år, utropstecken. Varje gång så säger vi att det var nära att vi avbröt, .. Varje gång vi inte gör det flyttar de röda supportrarna fram positionerna, .. Vi vill inte vara först. Nej. Och sen så hade de röda supportrarna. Ja, det är inte de kommunistiska supportrarna, tror vi i vart fall. Utan, nej, det får man väl översätta som risksupportrar. Precis, det är det som menas. Okay. Och sen så är väl språket här också lite. Ingen arrangörer, domare eller polis har tagit beslutet om att avbryta en match i år eller tömma en sektion i våra serier. Man har ju generellt sett väldigt svårt för presentationer som använder mycket .. Ja. Alltså, man har ingen aning om hur man ska tolka det. Det finns ju något passivt aggressivt. Exakt. Så vem har gjort dessa? Säkerhetsansvarig på SEF. Okej. Okay. Mm. Men vi har några exakt nu. Det här tycker jag är den mest intressant. Får jag köra över dig? Ja, det, men jag tycker att det här är den mest intressanta. Då, för den exkluderingsstrategin gäller men måste utvidgas. Och då är frågan då, men utvidgas till vad, undrar man? Och då så kommer det svaret senare. Måste tydliggöra att en stängd sektion inte är en återgång till villkorstrappan. Det är en konsekvens av respektlöst beteende av ett antal supportrar som gör att vi måste ta nästa steg i exkluderingsstrategin. Och det här tycker jag är intressant då, för att stängda sektioner eller till och med stängda arenor, som det står här, att det skulle vara nästa steg i exkluderingsstrategin, det är ju ingenting som någon någonsin har formulerat. Mm. Och det är ingenting som klubbarna har kommit överens om eller som förbundet och ligaorganisationer har kommit överens om. Men jag har ju väldigt svårt att läsa den här presentationen, framförallt den här formuleringen, som någonting annat än att det här är ett förslag till att stänga läktare och arenor om någonting skulle hända. Och det kommer ju liknande förslag senare i presentationen. Ja, den där är nice. Vi måste ta tillbaka våra arenor och läktare. Exakt, exakt. Och sen så på nästa står det väl, vi måste våga stänga läktare om du går fram. Våga ta beslut att stänga sektionen eller arena. Ja. Så jag har ju svårt att läsa den här som någonting annat än att man har förslag och tankar då 22 och 23 november när mötet hålls och den här sedan skickas. Om att stänga sektioner som en del av exkluderingsstrategin. Och det är intressant, för 4 december, några dagar senare då, så kommer ett liknande förslag som vi då har läst
sin helhet. Från Per Eliasson på SEF till klubbarna i säkerhetsgruppen. Och där finns det en formulering med om att stänga läktare som en del av exkluderingsstrategin. Oh. Att man ska föra in det som en del av STB. Och det vet jag att klubben reagerade väldigt skarpt på. Det var det som utlöste hela konflikten. Mm. Och det är väl det som gör att vi någonstans tycker att det är relevant att fortsätta prata om det här. SEF har ju varje gång kommenterat det här sagt att ja, men det var 4 månader sedan. Vi hade ett möte i fredags. Nu är det lugnt. Vi har snackat ut och rätt ut våra oegentligheter. Nu är allt är cool. Men det jag tycker är intressant är någonstans att tidslinjen blir någonstans att säkerhetsansvarig på SEF och polischef för idrott i Sverige snackar ihop sig. Man bollar förslag om att stänga läktare. Samma förslag kommer till klubbarna en kort tid senare. Det förslaget leder till att säkerhetsarbetet skjuts upp en månad. Mm. Det är var ju väldigt mycket värdefull tid och sämja i SEF som gick förlorad. Ja, och så här, att stänga en arena, att det ska vara en del av en exkluderingsstrategi, det låter inte som att det är samklang riktigt där när det är en kollektiv bestraffning mot att man ska plocka ut de individer som begår lagbrott. Nej, gå och säg det till Mats Jonsson. men jag är ingen expert på säkerhetsfrågor, inte på något sätt, men jag kan ju inte förstå ur ett levande perspektiv vilket sätt blir det säkrare för åskådare om du kastar ut dem i ett uppjagat skede i matchen, säg Stockholms derby, och så ska de liksom spontant ta sig till en tunnelbanestation utan extra tåg från SJ eller SL, utan en polisnärvaro som vet om att de ska komma. Det är viktiga detaljer också såklart. Ja, vilket sätt blir det här säkrare? Men brukar inte polisen så köra ut sådana människor fast långt ut där de inte är nära andra, så får de ta sig därifrån själv? Alltså, ja. Så gör man ju ibland. Så gör man, men då tror jag att man kanske gör så om det är en sammandragning mellan 40 så går det totalt. Okay. Man tar dem drivande och kör iväg dem. Men här har en situation där det kommer ut 30-40 tusen ur läktaren samtidigt. Och då kan det ju vara så att folk är så uppjagade att till och med icke-risksupportrar blir risksupportrar. Liksom om du tänker att fan, någon ville se matchen, får inte se matchen. Man stöter upp en motståndlagssupport och blir arg av det skälet. Och för det handlar inte om de här enstaka de skulle ta ut. Det här, alltså, det står ju stänga en arena. Då gissar jag att det är hela arenan som ska byggas ut. Mm. Och om man stänger en sektion, ja, det finns ju få sektioner i svensk fotboll där 100% är risksupportrar. Liksom. Mm. Så såklart kommer det drabba andra också. Mm. Jag tänker, när det gäller den här typen av förslag, vilka instanser måste ett sånt gå igenom? För jag kan tänka mig, i det här fallet, jag menar, tar vi nu i Stockholm, alltså det borde vara ganska intressant för Stockholms stad till exempel, om man ska genomföra så här, då behöver man själv vara liksom väl förberedd ganska lång tid i förväg, om man ens liksom vill ha liksom en sån lösning. Så, har man den typen av dialog med lokalsamhället också? För det känns som att här kan det få konsekvenser för lokalsamhället. Ja, det som var det skarpa förslaget under min analys var ju att man skulle införa det vi kallade three strikes and you're out-modellen i de särskilda tävlingsbestämmelserna. Mm. Och det skulle ju då innebära, alltså det är ju en uppgörelse mellan inom SEF, helt enkelt. Och det måste då klubbarna komma överens om på SEFs årsmöte. Mm. Och innan det så ska det passera säkerhetsgruppen och säkerhetsrådet, som är organ som samlar de 5 stora publikdragande lagen i allsvenskan, det vill säga Stockholmslagen, Blåvitt och Malmö. Mm. Och det var ju det som hände, och därför inte blev, varför inte gick igenom, för att först slog Djurgården och Hammarby bak ut när det kom, och sen så sålde även AIK sig till deras sida. Mm. Och där fick inte igenom. Liksom. Och sen så avslöjar vi den här konflikten också. Det är ju, och där fanns en extrem irritation, vilket märktes efter vi gjorde det sista avslöjandet. För då ringde ju Per Engström på nationella operativa avdelningen upp Aftonbladet och var rasande över det som Fotboll Stockholm hade gjort. Och framförallt riktade in sig på den mycket oansvariga journalisten Viktor Asp. som gynnar de onda supportrarna och allt vad det var. Vilket ju känner du igen dig i den beskrivningen? Jag har aldrig hört så mycket kondenserad sanning. att det stämmer är ju självklart. Ja. Men det är inte det som är poängen. Nej, men det är ju ganska anmärkningsvärt att han gör det. Dessutom kunde vi visa att vi hade rätt i allting som vi publicerat med eftertryck sen ett par dagar efter de gemensamma dementierna. Så nej, det är en intressant historia, och jag tror att vi hade varit i ett annat läge om inte vi hade fått nys på den här konflikten som pågått under vintern. Och just det här med three strikes and you're out, till exempel 3 bangers och vi bryter matchen, skickar hem avskadarna, är ju någonting som
öppna för en massa saker som absolut inte vill ha på en arena. Alltså tidigare har det kanske varit ett teoretiskt argument att om man vill bryta en match, alltså man vill sabotera på ett eller annat sätt, så kan man göra det. Nu blir det ju ytterst konkret. Alltså om man tänker på matchfixning till exempel. Mm. Ja, har vi ett absolut regelverk att vi bryter efter tre bangers? Mm. Ja, då kan man kasta banger nummer tre om man vill det. Eller om man vill ställa sig motståndarklacken när man ligger under i ett derby och man inte gillar vad som har hänt. Ja, så det finns, det är ju ett helt ogenomtänkt förslag. Jag kan inte förstå att det ens går så långt med allt som vi vet om säkerhet. Ja. När du var med på länk här för ett tag sedan och pratade om som att det blir en instruktionsbok. Känner sig pinalikan här i handboken. Ja, precis. Jag bara fick en sån bild i huvudet från när du pratade innan hur man ska tömma, att man kör som gör i skolan, så här brandövning, att de bara fyller arenan och så ska polisen och så tömmer man den, så kan de se hur de skulle göra. Vi har ju med oss Mark Lind här, så vi ska prata lite Champions League, men så vi ska släppa er. Men känner ni att det täckt det viktigaste, eller är det någonting mer som man bör adressera här innan ni lämnar? Annars så kan man ju lyssna på er nya podcast också, där ni täcker det mesta givetvis. Vi kan lägga till en sak, för nu är det så... Släpps den? Vilken dag i veckan? På onsdagar. Så det ligger ett nytt avsnitt. Det är oss som konkurrerar med. Vårt är oss också. Men det man kan lägga till är ju, nu påstår ju Svenska Elitfotboll att det där har vi aldrig gjort eller sagt. Ingenting nytt. Även polisen gör samma sak. Per Engström har gått ifrån att säga att klubbarna måste våga tömma läktarna till att backa på några dagar och säga att det är absolut inte det vi vill, utan en sista åtgärd. Men han kom ett nytt utspel i Radiosporten nu häromdagen. Och det var att man måste avbryta matcher om många personer maskerar sig på en gång. Så om man ser att det händer, då måste man bryta matchen. Vilket ju är väldigt radikalt och från ingenstans. Så då ska vi följa upp och se vad som händer med den. Det är spontana lilla feeling-förslaget som han får. Spännande. Men gud, jag bara undrar, det här kan inte ni veta heller, men säg typ att det är så att folk ställer sig på motsatt hejaklack för att förstöra för dem. Och det kommer fram sen att det var så. Kan man i efterhand straffa rätt lag? En bra fråga. Det beror väl på hur bra utredning man gör liksom av den enskilda situationen. Mm. Men ja, man ska nog verkligen inte trigga den typen av beteende. Nej. Då kan man vara illa ute. Och jag tror just det här förslaget som fanns, det öppnar ju för, att folk skulle sätta det system. Ännu en instruktionsbok, helt enkelt. Det vore ju grymt om man kunde straffa den personen som då gör det och inte straffar något av lagen. Tack Viktor och tack Oskar för att ni kom hit. Tack. Och, ni får fortsätta och följa upp just det här spontana feelingförslaget också, så får vi se var det landar. Så är ni varmt välkomna tillbaka. Tusen tack. Vi går vidare i fotbollsmorgon och det är så att ikväll ställs ju BK Häcken mot PSG i kvartsfinalen av Champions League inför ett slutsålt Bravida Arena. Och därför är vi väldigt glada över att ha med oss Häckens huvudtränare Mark Lind. God morgon Mark, ledsen att du fick sitta och vänta på oss. Hur är läget? Jag hör inget heller. Nej, fan, jag ser att du pratar Mark. Vänta, vi ska se. Nu verkar det som att det är något ljudstrul. Okej. Okay. Känslan var att det skulle funka. Får vi något ljud från... Ser du om du slår någonting? Pratar jag med Oliver. Ja, vår redaktion testar om du kan köra utan dina hörlurar. Se om det blir någon skillnad, om det skulle kunna gå. Ja, nu har han dragit ut dem. Men jag ser att du pratar. Men jag hör... Jag ser inte att han pratar. Nej, men han pratade. Jag såg att han gjorde någonting. Nu ser vi. Ja. Nej. Exakt. Det är någon som kan teckenspråk. Jag har aldrig riktigt lärt mig det. Nej. Ja. Nej, jag kan ju Backstreet Boys, I Want It That Away. Men jag tror inte att det tar så långt i den här intervjun. Nej. Vi ser i alla fall att du försöker få igång det, Mark. Och jag vet att Oliver jobbar på det här också. Så att när det kommer igång så hör vi förhoppningsvis. Så kan vi se om det går att få loss. Ja. Precis. Ska vi se på temat här med fotbollsdokumentet. De granskarna som de nämner här, som vi pratade om. Visar verkligen vikten av liksom, granskande sportjournalistik. I sporten generellt och i Sverige. Och visar också väldigt mycket, har ju ganska gjort. Alltså hur sporten och idrottens värld hänger ihop med samhället. Och de problem som finns överlag i samhället. Då är det väldigt intressant att... Ja, men,
de har skapat en plattform för det. För det är lite intressant kring utvecklingen, hur den kommer gå vidare framåt, i takt med att klubbar blir kanske mer och mer oberoende från media. Man har större egna mediekanaler. Så vet man inte riktigt hur utvecklingen för sportjournalistik, ganska sportjournalistik, kommer att se ut framåt. Men den här typen av initiativ som Fotboll Stockholm är ju verkligen ljusglimtar i den. Ja, ja verkligen. Den nu trenden. Tror jag vi har något, va? Ja. Prata. Oh, nu är det bilden istället. Ja. Ja, man. Ja, det är så surt. Precis när man börjar höra. Men ja, nej, men jag älskar granskningar för att de gör skillnad. Alltså bara det typ att AIK har börjat städa upp, eller har städat upp nu då. Alltså det är, om man bara, om man inte tänker på fotbollen eller sporten som du säger, som en del av det samhället, då missar man ju mycket. Så det är jättebra. Alltså verkligen. Ja. Okej, ska vi se igen. Vi hoppar lite fram bak här. Mark, jag tror vi hör dig. Hur är läget? Hör ni mig nu? Ja. Sådär. Ja, vilken tur. Nej, jag satt, det är bra med mig. Det var ingen fara att sitta och vänta. Det var intressant att lyssna på det ni pratade om, just med säkerhet och arenafrågor och publik. Det fick mig att tänka på trafiken. Det finns några dårar som kör snabbt i trafiken. Ja. Den fråga till polisen blir, stänger man av en motorväg för att det är några som kör för snabbt? Det blir ju svårt för oss. Som... Ja, det är sant. Det känns som att det finns många sådana paralleller man skulle kunna dra. Det tycker jag man ska göra, stänga alla motorvägar. Exakt, polisen får testa det. Det är en prövoperiod på 5 år. Ja, skämt åsido. Nej, men verkligen. Jättekul att få vara med. Det hade varit kul om de faktiskt sa, vi kommer starta en villkorstrappa nu för fortkörningar. Så att, desto fler motorvägar kommer stängas av. Ingen kommer kunna ta sig fram i Sverige. Så är random städer också. Exakt. Ja, men du, hur är känslorna inför matchen? Är du nervöst? Nej, det är det inte. Väldigt bra känslor. Ser fram emot matchen. Det är lite sådär att man har gått runt och väntat lite för länge. Med tanke på att vi inte är i matchsäsong, så blir det den här matchen man ser fram emot mest. Med all respekt för Svenska Cupen, så känns det som att vi har laddat i många, många veckor för det. Med tanke på att ni inte är i säsong nu, att ni möter ett lag som är lite mer matchform, hur säker är du på vart ni står idag? Ja, så jag skulle ljuga och säga jag är stensäker. Vi har spelat många tävlingsmatcher, vi har visat god form. Men jag är trygg med upplägget vi har haft. Det har varit en speciell säsong med ledighet. Jättekonstigt där vi spelade sista matchen förra året, 20 december. Sen var det jul några dagar senare och nyår. Och sen startade vi upp igen 3 januari. För att avsluta vårt gruppspel i Champions League. Och sista matchen i det gruppspelet gick 30 januari. Och då gick vi på ledigt drygt 2 veckor i februari månad. Som är väldigt ovanligt för mig då. Att i svensk försäsong var borta i 2 veckor mitt i februari. Så det har varit väldigt hackigt. Men vi har försökt att periodisera på ett bra sätt. Där vi lägger upp det så att vi kan optimera vår prestation till idag. Så att det har varit mycket klippa klistra och vara taktisk och strategisk i det då. Ja, och nu den senaste perioden här så har ni alltså plockat in akademispelare från pojksidan till träningarna för att förbereda er för mötet. Berätta om den strategin. Ja, alltså man försöker vrida och vända på allt. Vi har under Champions League-spelet framförallt då kallat upp akademispelare från vår pojksida där som har bidragit till att öka intensitet och tempo. För det vi märkte, eller det jag märkte väldigt tidigt i Champions League, vår första match i kvalet mot Twente där inför gruppspelet, är att tempot är vansinnigt mycket högre än i damallsvenskan. Och då behöver du hitta sätt där, hur kan vi skapa det här tempot även i vår träningsmiljö? Redan då behöver vi liksom försöka få in akademispelare från Portugal för att hjälpa till med intensitet och tempo då. Och det har funkat väldigt bra. Mina spelare uppskattade att kan kalla det då och då. De efterliknar motståndaren så att de får instruktion för vad de ska göra och hur de ska agera på den för att kunna ge oss situationer i träning som kan komma uppstå på en fotbollsmatch då. Det har varit ganska uppskattat. För du låter ju väldigt noggrann, för jag läste också att du verkligen har så här, ja men den här spelaren ska representera den här, alltså den här akademispelaren då ska representera den här PSG-spelaren och när han tar den här löpningen så ska du göra det här typ.
Ja, hur noggrann är du som tränare? Ja, men jättenoggrann. Och det är på den nivån, det är nästan löjligt när vi i kvalomgången mot Twente pratar om inkast som en väldigt viktig detalj i omgång två i det kvalet då. Och sen tittar man på matchen och ser hur vi faktiskt avgör den matchen på borta. Det är just ifrån ett defensivt inkast där jag tyckte att vi inte låg rätt i positioner. Så vi är väldigt detaljerade och vi behöver vara noggranna med detaljerna när vi möter så skickliga fotbollslag. Och de många detaljer blir i en stor helhet en viktig utgång i fotbollsmatchen. Så där har vi varit jättenoggranna givetvis i Champions League. Så ja, vi är noggranna. Sen får man inte snöa sig in för mycket i detaljer. Det gör vi inte i cupen eller i damallsvenskan. Där kör vi på vårt och vill ha ett arbetssätt som vi driver vardagligen då. Hur ser du på era chanser här nu då? Slog ju ut, eller ja, gjorde bra mot namnen Paris FC här. De har ju varit hyfsat lika i ligan även om PSG är lite före det. Nu kommer ju PSG med enorm form. De har typ 14-15-0 på de tre senaste matcherna. Och ni mötte dem även i fjol där de tog en tydlig seger. Men vad tror du? Vi är ju Anders, det fattar ju vem som helst, men det känns som att vi har börjat få förväntningar på oss, vilket jag gillar. Alltså, det betyder någonstans att man tror på oss. Det vore konstigt om jag inte sa att jag tror på mitt lag och att vi ska vidare till nästa omgång. Vi har det vi gjort än så länge kan vi vara väldigt stolta över. Men vi är inte nöjda att säga att vi kom till kvartsfinal, vad kul, utan vi går ut idag för att vinna matchen mot PSG. Vi spelar för att ta oss vidare till semifinal. Och det i sig är ganska mäktigt att kunna tävla om. Så jag tror absolut att vi har jättefina möjligheter. Sen behöver vi pricka rätt på prestation. Vi behöver sätta de här detaljerna vi har tränat på så länge gentemot det laget vi spelar då. Så att, gör vi det så kommer det bli väldigt, väldigt bra. Så att, väldigt spännande. Jättemycket sett fram emot detta. Fullsatt. Det är fint. Är du överraskad över hur bra ni har varit? Att ni har tagit det så här långt och gick igenom den där gruppen? Mm. Det var inte många som trodde på oss i det gruppspelet. Alltså, vi skulle på oss här enligt många. Man var ju med i Champions League för 2 år sedan tror jag i gruppspelhäcken där och tog sist och hade det tufft såklart. Men man har ju fått lära sig att det är skillnad att spela ute i Europa och spela i damallsvenskan. Och där har vi varit väldigt flexibla. Vi spelar och varit noggranna med detaljerna som ni var inne på tidigare då. Men nej, jag är inte förvånad, absolut inte. Men det är inte så att jag hade kunnat säga kaxigt så här. Det är klart, vi måste till kvartsfinalen, annars är det dåligt gjort. Men vi har gjort något väldigt, väldigt bra och det kan vi vara stolta över än så länge. Och ja, det resan är inte slut här. Både tråkigt och var nöjd och inte ta vara på chansen när vi väl får den. Så att, ja, något det är klart, vi har överraskat rejält får vi säga, men internt tror man alltid på sig själv, det vore konstigt. Ni saknar Matilda Nildén ikväll va? Nämen. Har hennes intåg i klubben varit? Jättefin fotbollsspelare. Hon vinner från AIK som var väldigt duktig i elitettan där. Hon skulle varit med i truppen. Hon var nära med att spela. Tyvärr fick hon en känning då i cupmatchen mot Lidköping som gör att hon inte är tillgänglig. Men det har varit så lite under hösten även under Champions League. Vi har kämpat lite med skador där vi har saknat spelare. Och det har betytt att andra spelare kliver fram och gjort det väldigt, väldigt bra. Som också är imponerande. Hon har knappt gjort minuter i Champions League. Nu blir hon ju såld. Men det har varit att andra kliver in och gör bra jobb. Så i fallet så saknar jag givetvis Nilén i truppen. Men vi har en 18-manna-trupp idag som är tillgängliga och ska slå PSG på hemmaplan. Ja, för PSG saknar ju också några viktiga spelare. Hur skönt känns det för dig? Ah,
Nej, det verkar som att det har blivit lite... Nu det, kanske. Ja, nu kanske vi, nu är du tillbaka. Nu, det var lite, nu, jag hörde, nu, ja, nu hörde jag det. Jag, det sista jag hörde var PSG saknar också. Ja, spelare. Precis. Jag frågade egentligen hur bara... Hur skönt är det? Ja, precis. Hur skönt är det? Vad betyder det för er? Man blir aldrig... Det är elakt och så bra att de saknar spelare som är skadade. Det är inte så jag skulle tänka, men för oss kan alla detaljer vara avgörande. Efter de duktiga fotbollsspelare så ökar det givetvis våra chanser. Så elittränaren i mig tycker att det är skönt att slippa bra fotbollsspelare. Ur ett mänskligt perspektiv på plan så tycker man inte om att spelare ska vara skadade. Men då svarar jag skönt att de saknar viktiga spelare. Max, stort tack för att du var med och kör hårt ikväll. Ja, lycka till. Tack. Tack. Hej. Hej då. Hej. Ja, det blir spännande. Mm. Ja, verkligen. Verkligen. Häcken, alltså bästa damlaget i Sverige. Ja, Hammarby vann ju SM-guld. Ja. Mm. Häcken kom ju två, alltså precis efter. Det var ju en väldigt rafflande sista omgång. Mm. Det är några stycken där uppe där det är ganska jämnt om det. Men ja, de är starka i... I Europa i alla fall. Men som sagt, de andra lagen är ju inne i säsong. Och så deras säsong slutade ju i november. Mm. Så det är ju en hel vinter av att bara förbereda inför matcherna. Så det blir väldigt få matcher på väldigt lång tid. Mm. Lite speciellt. Men ja, han låter väldigt noggrann som sagt. Plocka ner massa akademispelare från... Jag tänker när det blir sådär lite rollspel. Och du är ett lag som bara är där för att spela en annan klubb. Ja. Liksom. Det måste bli lite interna stridigheter. Om vem som ska, se det. Ja, men om vem som ska vara vem. Liksom. Ja, men jag vill vara den här spelaren. Jag tror Det där är ju maktydlig. Det är du som är den här spelaren. Ja. Det, jag tror att han pekar. Exakt. Där. Exakt. Men om de har gjort det innan. Alltså de här spelarna som får spela rollerna. Och om det hjälper dem i sitt fotbollsspeleri. Mm. Att de får testa spela som en annan. Alltså, ja, det är kanske en bra metod. Man pratar ju om att så här, de fysiska förutsättningarna. Att de är liksom väldigt snabba och starka. Liksom, och att det är eftersom Champions League ändå är en nivå upp. Så att på så sätt, det är väl i och för sig inget nytt. Att Pia Sundhage och tidigare förbundskapten har väl också spelat med landslaget mot pojklag. Och så brukar bli... Men att de inte spelar en annan roll då? Då är det ju, man bara möter precis, dem som de är med. Mm. Bara. Men nu så har de verkligen utnyttjat att kunna typ så här, ja men ni ska faktiskt försöka likna de här spelarna på något. Jobbigt då när så många blir skadade. Så bara, ja just det, precis. Man har liksom spelat mot andra som inte... Ja, det är sant i och för sig. Mm. Ja. Men så är det. Matchen spelas kväll, jag tror att den börjar 18:45. Eller? Exakt. Bra. Och vilken trevlig morgon. Verkligen. Det kändes att vara en del av fotbollsmorgon i 2 timmar och 26 minuter. Väldigt kul, faktiskt. Jag ska inte dissa nu, det har varit roligt. Jag måste säga det. Jag tycker om fotboll och fotbollsmorgon. Vi har haft jättekul också. Mm. Vi är glada för att äntligen ha lite tittare. Exakt. Från Ukraina. Inte bara börja skrika ut. Det här är ju första programmet som kommer nå folk. Ja, exakt. Bara exakt. Det är ju stort. Annars har vi liksom porrepat 447. Fem gånger. De har spelat mig i de avsnitten. Det är väldigt varierat. Ja. De har haft många olika. Vi har haft ett rollspel där också. Just det, 448 tidigare avsnitt. Ja, precis. Vi har gjort Max Linds grej 448 gånger. Exakt. Yes. Grymt. Tack, eller för tack Per. Vi är tillbaka imorgon igen 07:00. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas. You got this.